started. Är det lagligt det här ens? Det är ganska mycket likheter på klassisk musik, vilket tycker de är jättechockade. Hon bara, vi har ganska mycket likheter på detta. Han bara, hon är man då också. Här med Behrouz Badre, shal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 
hör i ryktesväg att saken är går åt helvete, för Bachelor är på sluttampen. Tja-la-la-la-loj, tja-la-loj, loj. Okej. Alltså, jag undrar en grej. Nej. Vänta, innan du säger någonting. Okej. Okay. Okay. Jag har många frågor. Okej, okay, jag ska svara på allt. Jag är som Skatteverket, jag svarar på allt. Jag har fått höra av den personen som har försett mig med dagens innehåll. Okej. Okay. Han sa så här, och då kan han säga till mig. Han bara, du har reagerat på mycket, eller hur? Jag bara, ja. Han bara, du har tänkt att du har pikat, eller hur? Att det kan inte bli sjukare än saker du har sett i ditt tidigare liv. Jag bara, ja, det kommer aldrig bli sjukare än så. Mm. Middag med mitt ex. Han bara, spänn fast dig och håll käften. Är det sant? För nu. Du vet att du lägger ribban jävligt högt nu. Ja, det här är inte jag som har lagt ribban. Det är han som har lagt ribban. Nu om någon ska gå och plocka blommor och vi har skämt ut oss. Ja, men jag tror inte den här personen som förser mig med diverse bacheloravsnitt skulle säga så här om det inte var så. Okej, jag vill säga bara att förra veckans avsnitt... Ja. Det var så jävla sjukt. Det var så jävla, du vet, så här skridskodisco, alla hånglar med alla. Det var en lågstadiefest alltså. Ja, jag vet inte vad som väntar. Men det vi kan säga, det är att Christian, han osar lite smutsig hund. Och det vi ska gå till botten med idag. Kommer du ihåg det förra veckan? När vi bara, okej, okay, jag hånglar så här med René. Om han gör det, och han gjorde det med Johanna. Gör han det med nästa tjej också, då är det bekräftat. Han är klamydia-ansvarig. Men vadå, menar du att han inte har plagg på sig som täcker hans bröstvårtor? Det kan jag inte svara på, men det jag kan svara på är att vi ska ta reda på saker om honom idag. Så du menar att det är han vi ska gå in i först? Det är han vi ska gå in i först. Så du menar att han kommer ha, alltså... Det börjar med en gruppdejt med honom, jag vet inte vilka tjejer, det är bara det jag vet. Och sen så i slutet av det här avsnittet, min kära vän Bjudus Bagre, då är det, kommer du ihåg den sista måltiden? Alltså, när de hade så här snack typ, de ja, satt där. Ja, alla sitter vid, det är Pandoras ask. Alla sitter vid ett bord. Är det nu? Det är idag också. Och alla får ställa anonyma frågor. Då är vi verkligen i sluttampen. Ja, för efter det här så börjar det verkligen. Alltså jag vet inte hur många veckor det är kvar. Mm. Men det måste vara 2-3 max. Jag vet ju inte vad som väntar nu. Nej, men du har lagt ribban högt. Nej, men han har lagt ribban högt åt mig. Och okay. jag känner honom. Han skulle inte göra det om det inte vore så att folk ska dö. Okay. Eller klamydia ska sprida. Det är okay, någonting. Och jag gissar på att antingen... antingen så är det Kristoffer som löper amok. För att han gjorde ju det i slutet av förra avsnittet när han började svinga sin dachri på minglet. Exakt. Eller så är det Christian som gör någonting, jag vet inte. Okay. Om ni inte har prenumererat på kanalen, gör gärna det. Tryck på like så att jag blir jätteglad. Så fortsätter vi leverera videos till er varje fucking söndag. Och följ oss på Instagram, @annesdormina, @byrosbadre och @gislander som redigerar detta konstverk till video. Okej, okay, vi trycker play och kollar vart vi hamnar. Ajalla. Idag har jag bjudit med Anna, Johanna och René på en vinprovning. Alla de här tjejerna har jag haft någonting väldigt speciellt med under den tiden jag har varit här. Och min förhoppning är att kunna få lite egen tid med varje tjej och följa upp hur det känns nu efter de fina tillfällen vi haft tillsammans. Det kommer bli intressant att se hur de funkar tillsammans och hur det påverkar mig. Hej! Hej! Välkomna! Tack, härligt att se dig. Okej, min första tanke. Det är lite vågat att han har bjudit dit, alltså René... Som han gjorde guldtvätt med. Ja. Och sen har Johanna också. Ja, som han också haft guldtvätt med. Som han också gjort guldtvätt med. Jag vet inte vilken bensinmark han har sina kort. Han är guldmedlem med den här killen. Det ska gudarna veta. Men det här, du vet, nu han kan inte... Alltså, han måste ge dem båda lika mycket tensions. För de här, de är i final med varandra just nu. Och sen, det är en tredje person på köpet. Ja, jag vet som, jag tror han var på en dejt med henne. Hon är ny. Han var på en dejt med henne och den var typ stel. Ja, men jag menar bara att han har inte hunnit så långt med henne i alla fall. Nej. Så att hon kommer inte ha samma förväntningar. De här två. Ja. Framförallt René som precis har seglat tillbaka med honom. Ja. Nej, men det här kommer bli sjukt. Jättebra. Hur mår du? Jag mår bra. Hej Anna. Hej. Hur mår du? Jag mår jättebra. Hur mår du? Jag mår jättebra. Välkommen. Tack. För alla. Hej René. Hur mår du? Jag mår jättebra. Hur mår du? Bra.
sådär också. Han har gjort alla till sina, vet du det? Fröken måndag, fröken tisdag, fröken tisdag. Han bara, varsågod, beställ. Är det någon med någon som jobbar här? Ska ja, bro, vad är han? Han blev en man i Dubai. Vad är det för shake där? Kungariket, ja, Christian. Detsamma. Vad tror ni vi ska hitta på för någonting idag? Ja, men kanske äta. Pappa, jag kan ge dig en liten ledtråd. Åh, herregud. Han är så jävla så här. Han är så jävla... Alltså, han är så inbjudande, den här killen. Alltså, det är sjukt. Jag kan verkligen se mig. Kom ihåg jag sa förra veckan. Jag bara, den här killen, han har pole position-platsen i Saint-Tropez. Han är mjuk och fin. Han är så jävla... Han har koll på läget. Jag anar ugglor i mossen. Men jag måste bara säga, ser du många knappar han har knä? Det är som att han har på sig kostym. Jämförelse. Vinprovning. Äntligen. Gud vad mysigt. Jag älskar vinprovningar. Jag har ju vuxit upp med att åka på vinprovning i Italien med min familj. Samt jag brukar ha det med mina tjejkompisar. Så att det här är en perfekt dag för mig. Jag är jättetaggad. Alltså han har ju satt sig själv i en egen liten rävsax. Skojar eller? För att jag vet inte om de vet vem som har hånglat med vem. Men det är ju vågat. Hur vågar han hämta dit båda? Det här är som att du har tre flickvänner samtidigt. Ja. Och du bjuder in dem. Kom, vi ska ha vinprovning. Ja, där är det så. I wanna thank my wife and my girlfriend. Am I me or am I? My girlfriend. Han kommer få stress den här killen. So to start with we have Aspros Lagos which means white rabbit. Oh that's nice. Alltså jag kan typ ingenting av vin. Alltså jag tycker det är gott. Jag gillar att dricka vin, men jag har ingen... Hon fattar inte hur hon ska hänga med där varje tempo. Det sista hon behövde, det var att hon hade noll intresse för det. Exakt. Nu, hon är alltså... Hon kommer vara mossa. Hon är på anhörigläktaren. Nej, anhörig till de anhöriga. Hon kommer inte ha någon chans. Hon kommer inte fatta någonting av någonting på den här dejten. Ja, alltså så här... Druva, hej, space. Alltså så här, jag dricker det som är gott. What was the grape called, you said? Viviano. Viviano? Vin, rött vin, vitt vin, det är så här, det är bara ta det. Har du gött? Liksom, så här, det är vin. Liksom, det är så att jag bara, det här vin tar den aromen. Jag brukar rekommendera att man liksom gör lite så här. Så att man liksom luktar lite också på glaset. Om man gör lite så här och så ser man lite så här hur det rinner ner. Ja, de här. De har kört fysisk slagsmål. Nej, nej, de har kukmätartävling i vinprovning. Skojar du heller? Alltså nu, de här flexar. De vet att det här är också personligt. Hon bara, om du vinklar graden så här, då kan du se vilken druva det är. Så här. Det är, de ska flex. Nej, exakt. Flex. Och sen ena bara, du ska vinkla så här. Hon bara, för det där betyder otur i 100 år i mitt land. De kommer såga varandra. Hon är tredje, hon bara, kan jag göra? Ja, exakt. Hon bara, varför vinklar ni så konstigt? Det är bara svepa. Vin som vin. Fan. Men jag vill också säga, jag håller med henne. Vadå? Alltså jag tycker vin som vin. Ja, jag kan inte heller skryta att jag har svart bälte i vin. Men det kommer bli så jävla kul att se de här. Ja. För de kommer göra, vet du det, de kommer ta termometer, alltså vet du det, temp, du ska gurgla och spotta hink och grejer. Och nu Christer, han är inte dum alltså. Nu han vet säkert att de bara kommer flexa sönder. Ja. De har ju sagt till dem att de älskar vin. Ja. Så här, de kallar det för ben. Men det är typ lite grann. Smakar det där? Mm. Det tog emot henne att hålla med henne. Oj jävla. Och kolla hon. Hon bara, det här är rätt. Nej, hon bara, är det här glas alltså? Är det här glas? Hon är helt borta. Rumligt i mig. Alltså, lite. Tjejerna är ändå ganska beresta i vinvärlden känner jag. Framförallt René och Johanna, de har varit med förut. Tunt, supertunt skivade äppelbitar eller päronbitar. Fräscht. Jag kan tycka om mitt vin nu. Om man äter något fräscht till eller om man liksom... Det blir lite på occasions också. Jag kan tycka att det känns väldigt fräscht. Anna var väl lite mer färsk. Hon uppskattar inte det här alltså. Hon bara, brios. Hon bara, du, kan jag få en bärs eller? Hon bara, har du sån här herrgårdpräst alla mjölkost? Hur så? Hon lägger en oliv i tandpeten i den här världen. Men det var fint att se. Det här var vidare när hon stod. Förlåt. Där rökte jag. Alla lärde sig någonting idag.
absolut. Jag och mina tjejkompisar brukar ha en trevlig tradition. Så på onsdagar har vi lite vinprovning hemma hos någon. Så då brukar vi köpa viner och sen så men vet vi inte riktigt vad det är. Så att olika håller i det. Och sen matchar man och choklad till och liksom, så gissar man lite vad det innehåller. Svårt att toppa. Vi har varje onsdag och så matchar man choklad till. Och sen så matchar vi det innehållet. Så tittar hon på honom. Det är din tur. Hon bara, för vi kör faktiskt tisdag och torsdagar. Det är så två dagar i veckan. Vi kör bara en. Okej, jag fattar. Men, men det är kul att man gör det här som hobby. Ni är alltså, alltså, det här är så sjukt. Nej, det är tuppfäktning. Nej, det här är tuppfäktning på hög nivå. Och det är så fort den andra säger någonting, den andra sjunker genom jorden. Och han, den här hala jäveln, han lutar sig tillbaka bara. Han bara, berätta mer, onsdagar, berätta mer. Och ni gör ingenting, alltså, nej okej. Okay. Hon bara, lyssna, vet du vad som din mamma eller? Nej, han vet exakt vad det känns ju som att han, det här är han underhålls av det här. Nej, det här är, han vet exakt, han får njutning av det här. René pratar väldigt mycket om att hon har vinprövningar varje onsdag. Nej, du var inte helt såld på den där. Jag själv skulle inte klara av att ha vinprovning varje onsdag. Antingen så är jag utomlands eller så jobbar jag stenhårt. Oj, jävlar. Nu flyger knivarna. Hon bara, hon har tid för vinprov på onsdag. För hon är en fattig lapp. Exakt. Det var det hon sa indirekt. Och hon bara, vi brukar vinprov på onsdag. Hon bara, jaha, men det finns den här AA-mötet. För ni som har alkoholproblem. Har du funderat på det? För du dricker väldigt konstigt. Jag ser det på dig. Ja, det är synd. Jag har inte alkoholproblem. Jag jobbar sten och jag tjänar pengar. Det gör inte du. Jag fattar. Det är så jävla. Nej, alltså, hon är lack. Jag ska bara, antingen jobba eller utomlands, bara varje onsdag. Nej, men hon menar ju att hon går på liksom vinprovning när hon är utomlands och sen hemma hon jobbar. Jag fick känsla att hon säger, men jag har inte tid för vinprovning för jag antingen jobbar eller så är utomlands. Typ som att såhär... Kanske jag menar. Det lät konstigt. Men okej, det här är... Alltså, det här är... Nej, jag hoppas de tar bort alla vassa föremål. Det här är Conor McGregor mot Khabib. Det här är helt sjukt. Props till henne för att hon har det utrymmet. Ni känns ju väldigt lika på så många sätt. Ja. Ni alla fokuserar på mindfulness. Ni måste ju klicka hur bra som helst. Ja, det gör det. I slutändan så är det inte en tävling. Alltså, det handlar ju om en resa i sig och vad det leder till. Och vi alla visar vårt bästa jag om vi mår bra. Så det bästa vi kan göra är att få varandra att må bra. Det känns som att de har väldigt stor respekt för varandras resa här. Absolut. Respekt. Egen resa med varje individ här. Det var skönt att se, för att jag var lite orolig över hur det skulle påverkat. Mannen, snackar han skit? Vad försöker han lura? Jag älskar att de har respekt. Alla de har respekt. Ser du inte vad de har gjort med det? Antingen så är han helt frånkopplad. Och är manjana utan knapparna knäppta på sin skjorta. Eller så vet han exakt vad han håller på med. Och han kastar bensin på elden. Han bara, ni måste ju komma skitbra över. De här har suttit och indirekt så här pikat varandra hela tiden. Det är helt sjukt. Och sen han bara, ni måste ju älska varandra. För ni är ju exakt lika varandra. Alltså det är så här, ni är samma skrot och korn, jävla argu. Han bara, ni gillar vin och konglar. Vad kul att ni kommer bra överens. Och de är så här, det enda de vill göra är att stripa sönder varandra. Och han bara, de har stor respekt. De har stor respekt. Jag vet inte om han försöker lura oss eller om han, jag vet inte. Nej, det här så, Men tror du att han är så här, jag vet inte om det är på grund av omständigheten eller vad det kan vara. Men tror du att han är blind? Eller tror du han vet exakt vad han håller på med? Alltså de har ju säkert suttit i 2 timmar ut där och de har klidat i 2 minuter. Och de har ju säkert tagit de tyngsta bitarna. Men av det vi har sett, jag tänker att han borde tänka så här, okej, jag har hånglat med henne, vi har hånglat med henne. Och hon väljer, hon vill och de sitter på varsin sida och vänta, båda verkar ge dem vin. Vilken latitud de ska ha. Och höger och vänster. Och sen kan man väl känna av, vänta, de börjar bli lacka på varandra. Det handlar inte om respekt, det handlar om att de ville strypa varandra men de visste att det fanns kameror. Så de bara, vi skiter i det, vi tar det, vi kommer tillbaka. Övriga tjejer med de enskilda dejter vi har haft. Det känns ändå som att de förstår vilket äventyr vi är på och vilka regler som gäller. Fan vad fina den här, skål. Om René kan fokusera lite mer på vinprövningar varje onsdag så kan jag i alla fall säga att jag kommer fokusera lite mer på vår
Bachelor Christian. Det här är dogfight där. Ja, det här är sjukt. Så himla trevligt att vara här med. Men innan den här vinprovningen är helt slut så skulle jag ändå vilja ha lite egen tid med alla er tre. Om jag får. Självklart. Va? Ja, men det är vanligt på gruppdejt att han tar alla åt sidan en och en. Men det brukar också vara så att han tar en. Nej. En fortsätter han dejten med. Ah. Men kommer du ihåg när Sia var på och de ryckte gräs och då tog jag ju först Lucy åt sidan. Okay, men kommer han sen i slutet att ta en av de här? Efter han har hängt lite, han har gått åt sidan med alla tre och pratat lite. Så ska han ju förmodligen, och det måste inte vara så, men kan vara så att han säger okej, dig tar jag med. Förstår du vad som kommer vänta om han ska välja en av de här sen? Jag börjar sakta men säkert förstå vad han menar med att håll sitt spänn fast i käften för nu ballar du. Ja, för han kommer inte ta hon som gillar hushållsost. Hon är helt ute ur gamen. Den där stora runden och så. Hon vet inte om hon har druckit rosébubbel eller Coca-Cola. Hon har ingen aning. Men de här två. Alltså, alltså ingen kommer lämna det här utan att det är blodigt. Ja, nej. Men, alltså någons hår kommer gå av. Jättegärna. Men vi börjar. Det var länge sedan vi var på, hade egen tid. Så vi börjar. Länge sedan. Johanna var ett tag sedan jag gick på en ensam dejt med. Och sen hade vi en väldigt fin stund på rosceremonin senast. Så jag känner till henne lite mer än de andra. Så det är väl henne ett försprång. Du är så fin i din outfit. Detsamma. Det ser ut som en sommar. Du ser ut som en sommardröm. Asch, nu är vinen som talar, tror jag. Du börjar bli lite salongsberusad. Nej, men... Nu har jag lärt känna dig. Ja, det är en aspekt vi inte har tänkt på. Folk, de blir ju packade på det här. Man blir full på vinprovning. Fast nu är frågan, har våran bachelor tänkt på det här i förväg? Eller är det en slump att folk är salongsberusade? Vem vet? Med platta fötter. Och nu börjar jag lära känna dig med runda fötter. Näck, nu är man vad han har dragit den där. Den där, det är som när du bara, jag söker Gunilla. Hon bara, jag kopplar dig. Han har dragit den här valsen. Nej, det här förstår det hans mål. Det här är han... Alltså jag kan bara se framför mig. Han sitter där, han har benet över benet. Och så börjar man bli lite... det är inte första gången de ses, kanske andra, tredje gången. Och så börjar man bli lite fulla. Och han bara, jag sätter över platta fötter. Nu ska jag se det. Nej, det här är inte övat material. Nej, det här är han... Och det, alltså, jag säger inte att det är fel. För att vi alla har våra sådana standard phrases. Men det där blir väldigt uppenbart. Men han är för... Jag säger det, han är en dator. Han är för smooth. Han är för bra på det här. Ja. Han är för bra på det. Ja, och vet du, enda sättet att bli bra på något? Det jag gör det. Han har sådana här 10 000 timmar som heter. Stopp. Jag kan fortfarande höra vad du säger. Vi kan stå lite vatten. Ja, det har gått lång tid. Jag förstår att ni delar med er av liksom var ni är med på dejterna. Du har säkert delat med er av våran dejt. Och jag antar att René och Anna gör samma sak. Så att, hur känns det för dig? Påverkar det din och min resa på något sätt? Ändå var jag att han bara, men jag fattar att ni berättar för varandra vad ni gör på dejterna. Mm. Han menar ju, har René berättat att jag har hunglat upp henne på öppet hav? Fast han ville ändå kolla om hon sa inte så här någonting, att det spelar en roll. Nej. Det kändes som att han bara, vill ni brukar berätta, eller har hon berättat? Har hon sagt vad du gör? Eller hon har sagt, okej, skit, då behöver du inte bry dig. Vi går vidare. Ja, vi går vidare. Vad fint. Jag kommer inte döma dig. Alltså, du gör din grej. Och de här tjejerna är helt underbara. Och du har all rätt att lära känna dem. Och liksom göra ditt val. Man måste väl provköra bilen innan man köper den. Okej, vad är det som händer? Vad menar hon? Vad fan menar hon med det där? Vem av dem är bilen? Alltså eller... tjejerna. Han menar att du ska provköra bilen. Alltså du ska ju testa. Ja, jag vet inte om det blir så. Man översätter det att han ska provköra. Men han ska liksom träffa alla och lära känna dem innan han bestämmer sig. Okay. Men det är lite så här. Ja, det är lite vågat tips att ge. Ja, men jag, alltså, om vi ska göra så här. Det är lätt för oss att bara, han är smutsig hund. Kolla bara. Men. Alltså med tanke på att han hånglar med allt med en puls uppenbarligen. Man måste också sätta sig i hans sits. Om vi ska vara lite djävulens advokat här. Han har 2 veckor på sig. Han kommer in, han tänker så mycket tid, så lite. Nej, så mycket brudar, så lite tid, tänker han. Och sen han måste lägga i femma. Och inte nog med det, han har varit med om det här förut. Exakt. Han har varit med om för mycket brudar och lite tid. Han har sett den här filmen. Men grejen är att, alltså så här, det, nu sa hon så här, man måste provköra bilen man köper. Jag tror att man vill ju också framstå som att man är så här, jag är en person som ändå inte, alltså så här,
jag är dels inte sotis, jag ger det till mig, men det kan inte, alltså, jag får inte känslan att hon vär, alltså, att de vill det här. De här tipsen, det är bara vad man ska liksom ändå... Hon vill bara säga rätt saker. Hon vill bara säga rätt saker, men innerst inne, hon vill ju bara att han ska vara med henne och skit i provköra någonting. Köp gärna bil innan du provkör, det är det hon vill säga. Exakt. Speciellt om det är en väldigt dyr bil. Jag vet inte om jag var bilen eller hon var bilen. Jag hängde inte riktigt med, men... Bra snack! Ja, det, hon blev filosofisk. Hon fintade bort honom. Hon bara, vänta, jag fattar inte. Så han bara, jag frågar, en fråga, det var skitbra det du sa. Var jag bilen eller var du föraren? Eller satt vi i samma bil eller var vi ingen bil? Och frågan är, var det automat eller manuell? För jag fattar ingenting. Han bara, om jag sitter i bilen och kör, är jag bilen? Jag gillar ändå hennes inställning till det här äventyret. Och med det menar han att han gillar att det är okej att han går och provkör andra bilar igen. Exakt, han bara tack för ditt tips, jag återkommer när jag provkör. Jag ska bara gå och provkör. Men det var bra komfort på det där. Det är skitbra tips alltså, du är jättefin tjej. Jag är jätteglad att du kom hit och jag ser fram emot att få lära känna dig mer. Bro, han gör det här när de andra två sitter där nere. Alltså hon har inte ens pratat. Hon bara, jag vill bara säga att Han bara, nu det räcker med det. Han blev trött på att bilköra, provköra. Han bara, jag fattar ingenting, vänta, jag hånglar istället. Men, vänta. De andra två tjejerna där. De sitter väl där, eller? Ja. Jag vet inte, fan, det är verkligen sjukt. De kan inte se honom. Jag tycker det är jättekul för henne att hon får... Men jag är glad att hon fick tid. Absolut. Det känns som att han tänker på alla oss också. Vore så jättefint. Som han tänker på er. Exakt. Jättefint. Alltså, oh my god. Han är helt underbar. Det är sparks, det är fireworks. Alltså, om någon hade suttit där så hade de känt våran energi. Hon flyger fram. Hello! Välkommen tillbaka! Hello! Har du haft ett trevligt samtal? Var det ett bra samtal? Ja, ett fint samtal. Det var givande. Vad är det som händer? Alltså... Nej, frågan nu är, vad kommer han göra med de andra två tjejerna? Hur kommer han hantera dem? Vi måste strukturera våra frågor, för det är mycket frågor här. Jag undrar, kommer hon tro att säga någonting vi hånglade? För, du vet att... Nej, jag tror inte hon kommer säga det. Grejen, om hon hade varit... Om man hade spelat sina kort rätt nu och vill hålla sin bil för sig själv eller sin förare, vi vet inte vad det är, då hade hon sagt såhär, det var jättemysigt och vi kanske pussades lite, för då hon skulle aldrig, hon skulle fucka dur bara. Och då hon har vad tråkigt vi bråkat, men ha så kul på din vinprovning, gå och drick vin, jävla alkoholist, sticka det från. A lady never tells. Nu är nästa. Nu har han öppnat för armar. Mamma! Bro, har han ägglossning där? Vad är det? Vill han befrukta sitt eget ägg? Har han eller vet du det? Har han någon sån här, vet du det? Modersklocka som tickar eller? Alltså, vet han har ingen tid att spilla. Förstår du att han bara, han satt och ångrar på och han bara, okej, tack för den här tiden. Kan du skicka upp nästa tjej när du är ute med? Next! Han står också i trappen och möter, han bara, han bara, börjar på tjejen, han bara, okej, det här var bra provkörning. Nu ska jag provköra vidare, vi hör av oss. De här två har han ändå hånglat med innan. Det är enda jag ska ge honom. Nej, men alltså, det här är det sjukaste jag sett. Det är ju halvgrisigt eller ytterst grisigt beteende. Och åtminstone frågar så här, hej, hur har din dag varit? Alltså, hon kommer upp, han står där han, och det hångel direkt. Och förstår du det sjuka i det här? Att Johanna sitter där nere och bara, vi har hånglat, så mysigt. Hon har inte ens kommit... Och de gör det här. Nej. Hon sitter där nere och bara, jag ska inte berätta det. Men det som kommer bli intressant är också hur han hanterar tjej nummer tre. Ska han gå i fångel där också? Exakt. Det kan jag inte göra, det går inte. Och det som är mer intressant är vilka svärd de kommer använda när de fäktar med varandra. Det här kommer bli spjutkastning. Min största önskan till Gud nu, det är att när den tredje tjejen går upp, då de här ska fråga varandra, har ni hånglat? Eller bara låt det bara komma fram. Och sen ser helvetet braka loss. Och förstår du när jag bara, vi hånglar. Och René bara, vi hånglar det. Och hon bara, men du har mitt saliv i din mun. Bitch!
Förstår du? Själv? Det där är helt sjukt. Oh. Han är inte rätt för Gud den här killen alltså. Du med. Jag har valt att leva i nuet. Absolut. Och vid varje tillfälle jag har träffat alltså, de här det är en mycket. Jag vill inte vara den som är den. Återigen, han har kort om tid. Alltså, han måste göra det han måste göra. Han måste göra det. Men det är en sann otrogen mans ord. Jag måste leva i nuet. Ja, absolut. Lev på med det. Men, vi önskar dig överlevnad. Är han medveten om ett, att allt det här filmar? Alltså, förstår du? Det är inte det, vi kollar på det bara vad sjutton gör det, men nej. Bakom varje scen det står en kameraman så här och filmar. Men förstår du att folk som lever så här i riktiga livet. Det är killar som lever så här i riktiga livet, de är stressade. Mm. Förstår du, jag tänker om hon får veta jag har den här tjejen la la la. Han här, han bara är bästa sändningstid. Alla ska veta. Men förutom de där och då, det är och inte bara det. Alltså, han har 15 kameramän. De ska sändas på bästa sändningstid med bäst alla vinklar. Dessutom, de sitter en och en där nere på hjärnan och kommer upp på edition. Och då han håller en efter en. Alltså, det är som att han skiter i. Ja, han är så här där för att lalla. Herregud, här är sista bossen där jag så har det verkligen känst. Jag har fått en speciell känsla. Jag har haft väldigt trevligt och det har varit mysigt. Och mycket ohygieniskt också. Det var jättehärligt. Det var verkligen drömligt. Det som gjorde mig så här positivt överraskad på varandra, alltså, det är ganska mycket likheter på klassisk musik, vilket gjorde mig jättechockad. Hon bara, vi har ganska mycket likheter på att dejta. Han bara, hånglar med andra också. Alltså, vad menar du? Har du också hånglat med andra? Hon bara, nej, vad menar du? Han bara, jag är skitsamma. Jag missförstod våra likheter. Men det var någonting att köra bil. Jag vet inte fan. Drick vin, drick vin. Vi måste bara fråga, det här med provköra. Ska man provköra innan man köper? Eller? Gör du det? Det är så fint att få lite egen tid med René. Hon är en sån frisk fläkt och det känns som det ligger någonting i luften hela tiden. När jag såg det för första gången tänkte jag så här, men där är en typ sexig Orlando Bloom som kommer gå med. Orlando Bloom? Jag menar. Han bara, men sluta, skick upp nästa tjej. Jag kan inte hålla mig, skick upp nästa tjej. Du är för gullig. Puss på dig, gumman. Puss. Det tog mig lite med storm. Han hade inte hållit affärer, kom igen. Han bara, kom. Det var vinprovning där, va? Det var med mycket andra provningar också. Det känns det som konstigt situation. Kan du hämta upp nästa tjej? Jag gör det. Nej, jag går hem. Nej, fuck det här. Bro, jag måste duscha. Nej, det här går inte. Det är inte hygieniskt bro, här. Bro, nej, det här var för herpes har jag lärt mig. De lärde mig på sex och samlevnadsektionen. Sex och samlevnad. De lärde mig sånt här. Det här borsta tänderna emellan. Hur funkar det? Salig, kan ni spridas genom skärm? Jag vet inte fan. Men han sa han precis, hämta nästa tjej. Ja, det är helt sjukt. Det känns för att han bara, hämta nästa tjej. Ja, nej. Han kan inte hångla med den tredje. Nej, men alltså det är helt omöjligt. Nej, det är fysiskt omöjligt. Om han ska hångla med en tredje... På 30 minuter. Då kan han lika gärna hångla med kameralinsen. Det var ingenting kvar. Det är alltså... Nej, det går inte. Det här kommer inte jag. Herregud. Någon jävla måtta får det vara. Men det, alltså, det är omöjligt. Kolla. Nej, det är inte så här. Hon sitter där helt överlycklig också. Ja, överlycklig. Kolla, så här va. Hon är nu pedagogisk. Om du kör en bra snurr, då kommer han bli nervös om han har valt fel vin. Han ser jättenervös. Tack själv. Åh, herregud. Jag känner absolut att jag vill lära känna Christian mer. Jag är här för hans skull nu. Vi har en jättefin kemi och det är absolut en person som jag skulle kunna få djupa känslor för. Hade ni det mysigt där? Det var väldigt trevligt att stunda och prata och liksom catcha upp lite från sist och senast. Och sen nu pratar vi lite om vinprovningen och lite om viner. Och, ja, men det var trevligt. Jag måste bara säga en grej. Båda de här, i alla fall Rina har läppstift och sådär. Ah. Är det ingen som så här, bara, Nej, jag tänkte också på Vad händer med din make? Jag vet eller så här, kan man inte se när någon kanske vattenfast. Vattenfast. Ja. Ja, eller så har de kanske får pudra näsan när de går ner. Jag vet inte, men det är en rimlig tanke. Men vet du vad grejen är? Vadå?
Jag blir orolig när jag ser så här, vet du, öppet hav och öppet fönster. Och glas, det betyder att man kan flyga ut därifrån. Vilken sekund som helst. Det är mycket skadliga för mig. Det är sjukt, alltså just nu, det var länge sedan jag kände så kritiskt stadigt. För ett, de sitter här nere utan någon person eller någonting. Och sen går hon upp. Vad händer där uppe och vad kommer hända här nere? Ja, vi behöver double cam här. Split screen. Exakt. Double cam. Okej. Okay. Mm. Ja. Nej. Okej, okay, men det är lugnt. Tack detsamma. Det är lugnt. Jag har inte så mycket tid här. Nej. Vi har inte så mycket tid här. Vi får börja hångla direkt. Ja. Nej, men det verkar ju som att han ändå så här håller tasken i tungan i styr. Tasken i styr. Bro, och för det första, de har bara kramats än. Så jag vet inte, det är svårt att bedöma. Men det känns som att han hade gått in för hångla direkt. Ja, men det är lite svårt när de kanske ska presentera sig själva. Ja, men uppenbarligen, han är bara bråttom någonstans. Hans flyg går snart. Hans shuttle bara står och väntar. Ja, men jävlar, vi har inte mycket tid. Han har bråttom iväg någonstans. Jag korpar en match och 45 minuter. Jävlar, skynda mig. Han har bara rundan börjat på bargatan och grabbar den grus snart. Okay. Hur smakar hushås ost? Okej, okay, nu. Är det lagligt där ens? Bro, det här är säsong. Bro, jag har säsongat på Rådos, okej? Okay? Nej, det är så här det ser ut. Nej, men det här inte ens de på, alltså de som sitter, om de som säsongat på Rådos under 10 år, hade suttit i våra stolar. De hade haft samma reaktion som oss. Det här är sjukt. Ja, nej, alltså jag tror bara att till hans försvar, om jag ska försöka komma på något rimligt, då är det att han älskar att hångla. Han har ett missbruk av hångel. Han måste prata med honom. Nej, han känner sig stressad och han bara, jag måste hångla. Det var inte någon som sa det förra året. Det var även vem av dem, var Sebbe säkert. Så bara, jag måste hångla för att se om det kommer fyrverkerier. Jo, men mannen, låt fyrverkerierna åtminstone landa innan du går vidare på nästa. Men det här är helt sjukt. Ja, det är det. Alltså, åtminstone... Det är jättesjukt. Nej, alltså kolla, man får hångla med vad fan man vill, okej? Okay? Ja. Men åtminstone så här, prata varandra, ja du Sofia, vi ger dig en puss eller kyssa dig. De hinner inte ens komma upp. Ja. Han hångla. Alltså, det finns inget slut. Nej, och vill du veta vad som slog mig nyss? Alltså, nej. Någon kommer fatta eld snart. Det är att han ska gå ner sen... Alla tre ska vara där. Nej, men det här är så sjukt. Och så ska han välja en utav dem. Och vet du vad det sjuka är? Och alla kommer sitta så här. För de kommer tro jag är den där han hånglat med. Och han kommer kunna helt iskall. Alla var jättefantastiska. Men det är en jag kommit extra nära. Så förstår du? Och de kommer inte fatta någonting. Nej. Förstår du? Tjejerna som kollar på det här efterhand. Hur tror du de känner sig? Nej, när alla har hånglat med honom. Och alla tänker jag var den enda han hånglade med. Så han har stått där som en hångelmaskin. Nej, fy fan. Det är så sjukt det här. Skål. Min relation till alla de här tre tjejerna är väldigt unik och originell. Absolut. Ja, den är väldigt unik. Den är inte alls likadan. Självklart är det viktigt att ta tempen på alla tjejer. Absolut. Och se, har det svalnat hos dem och samtidigt för mig också. Hur känns det idag? Det blev lite jobbigt för jag brukar inte vara så öppen så här. Nej. Snabbt liksom. Så det känns ändå positivt att jag gjorde det för dig. Så det ska du ha. Pratar jag på den frekvensen som du lyssnar på? Eller? Du tvingade mig. Efter en sån dejt som jag hade med Anna igår så är det såklart fint att kunna följa upp och se hur hon känner idag. Hon väckte ju någonting hos mig igår. Jag hade ju inte tänkt med dig idag. Nej. För att du var med igår. Mm. Men jag tänkte en del på liksom allt som hände. Mm. Jag tänkte en del på dig. Så här, jag ville ändå att du skulle vara med. Bror, han får alla de här tjejerna på riktigt nu. Mer än någon någonsin i det här programmet. Får dem att känna sig som den enda tjejen i världen. Med den här utsikten. Hångel, mångel. Jag tänkte inte ta med mig sen du väckte något hos mig. De väckte hans kuk. Han stånd. Det var nej, men det här är det sjuka som ni om. Han bara, tänkte inte ta med mig. Hon bara, varför du inte ta med mig idag? Nej, men för jag tänkte jag skulle hångla med två andra. Eller jag tänkte, vi hade så trevligt igår. Så jag tänkte, men den här, alltså, är han maskin? Jag är utbränd, brorsan. Alltså, det måste vara så här, om någon skär här på armen, det kommer ut sladda. Men vem orkar hångla så här mycket? Han är så här. Ja, nej, han säsongar i Grekland. Vet du vad det bästa var? Han sa också till alla, skicka upp nästa tjej. Han stod så där redo. Ja, och han visste exakt vad han höll på med också. Ja. Nej. Han körde en sån här.
Åtminstone han borde ha en sån. Ja, åtminstone. Varför har du sån här Oral-B-tandborste för dig? Helt tandborste. Han bara, skit i det nu. Hon gör mig. Tänk om de andra skulle komma upp nu. Ja, det hade varit briljant. Jag hade betalat för det. Ja, jag lägger... Jag det blev en puss. Kanske en till. Kanske en till. Alltså de här pratar inte ens. Det är barn som kollar på det här programmet. Lägg in åtminstone vi varnar känsliga tittare någonting. Det här är det sjukaste. Bro, den här showen kom in och gjorde bättre än mjukporr. Det var vad han gjorde. Ja, det här är... Sen han kom in i det här programmet. Mjukporr, de hoppade över mjukporr. De är på det andra stadiet direkt. Nej, det här, nu, alltså, det här och är... de här pratar inte ens. De här står bara och hånglar. Men den här videon vi lägger upp på YouTube, den kommer bli claimad. Ah, nej, de måste censurera grejer. Nej, pixla och så. Nej, det här är helt sjukt. Alltså, det här är sjukaste jag sett. Han är jättebra på kyssespissen. Ja, alltså jättebra. Ja, alltså det var väldigt mysigt. Haft sina år. Nej, men det känns konstigt att gå ner till de andra för att jag vet alltså, att de också har en relation med Christian. Och här står jag precis. Nej, men alltså, hon är ju packad. Ja. Hon här är ju full. Hon bara, alltså, jag hånglar med. Hon vet inte att alla har hånglat med honom innan. Så du har teoretiskt sett alla saliv i dig. Det blir ju så. Det är inte så att det har gått 2 sekunder mellan dejterna. Han har stått, vet du, vid sista tappsteget och tagit emot alla. Med öppna pannan. Med öppna pannan, öppen käft också. Det här är helt sjukt. Alltså. Hallå. Hallå. Hej, gorgeous. Undra vad ska välja en av dem. Alltså, det här, men det här är så sjukt. Alltså, det är så sjukt på så många, många sätt. Det känns som att vi ändå hann med dricka en del av det här. Vi hann smaka av ett par gånger av vinet. Vad hann ni mer av? Du smakade av det mesta vi borde köpa med. Vadå avsmakningsmeny? Nej, jag menar vi... Nej, det var ingenting. Nej, jag har inte smakat. Åh, himla trevligt. Jag har en sån unik upplevelse med er alla. Och jag har såna fantastiska egenskaper. Och ni är så olika, det vilket är så konstigt. Men ändå så fint. Men ändå väldigt lika. Jag tänkte att fortsätta den här dagen med en av er. Okej, vänta. Jag måste andas. Han har hånglat med 3 pers. Efter varandra. Efter varandra. Det är som du säger, alla tänker det är jag. För mig har han hånglat med, inte de andra. Sen han går ner också och ska, åh, vad så kul och trevligt. Och ni är alla unika och fina på olika sätt, men ändå lika. Men jag vet inte om jag vill detaljer. Men nu ska jag välja en av er. Alltså andra. Förstår du hur det känns då? Du har hånglat med honom, hånglat. Och sen så blir du inte vald. Men tänk dig hon sista tjejen. Som hade, det finns hånglare, sen finns långtradare. De där, de gjorde långtradare på den. De pratade inte, de hånglade bara. Det var mer hångel än prat av det vi fick se. Han bara, mejla mig du ska se vi ska hångla. Men en grej, vet du vad, om jag skulle vara med en svår drunkningsolycka. Den enda som skulle kunna rädda mig, det är Christian. För hans lungor och hjärt- och lungräddning han skulle göra, den skulle vara elit. Han skulle vara Baywatch. Svartbälta. Jag skulle dö på första, jag skulle bli återuppståndet på första inblåsningen. Johanna, jag tänker att du och jag ska ta lite egen tid också. Mm. Vänta, vad hände? Nej. De andra två, om de sitter kvar där med varandra... De måste säga... Ja, för de båda sitter där och bara, ej, vi stod och hånglade. Hon är gärna, hon bara, ej, vi stod och hånglade en kvart nyss. Mm. Och han valde inte mig. Vad fan hånglade vi för oss? Så måste båda tänka. Och någon kommer säga något. Tänk om någon bara... Men varför vi kysste så? Så bara, va? Vad menar du kysste? Alltså där, kan inte han bara hamna i ett sånt där läge? Jag vill att han ska hamna där. Där måste bara vänta. Där. Det som hände var... Det som det ser ut. Jag kan förklara. Det som hände var, jag kommer strax. Nej men det här är jag får stress. Vad har du här också? Skål på er. Skål. Jag kommer fortsätta den här kvällen med Johanna. Vi har inte fått någon egen dejt tillsammans. Men jag har ändå fått en hel del tid med både Anna och René. Så jag känner att jag vill ge Johanna samma chans att få spendera mer tid med mig. Och hon är en sån jävla stjärna. Så att jag tror att vi inte kommer att ha tråkigt idag. Ta hand om Anna. Okay. Ja, vet jag. Och så, det blir ingen puss nu. Det blir mer påtagligt när det är en gruppdejt att han faktiskt har en fin connection med flera av tjejerna. Tack för idag och tack. Detsamma. Christian är en väldigt fysisk person som kramar om alla väldigt fint och det är absolut en väldigt positiv egenskap. Men det är också en egenskap som gör mig kanske lite osäker i vår relation. Vad vi har till varandra, om det verkligen är på riktigt eller kanske inte.
Undrar om hon känner sig mer säker på deras relation. Hon har kommit hem och sett det här. Ja, det är jättefin relation. Ja, hon blir osäker på att han kramar folk. Ja. Ska vi bara sitta kvar och dricka upp alla passioner? Vem säger att vi behöver gå hem nu? Vi kör en egen singel date. Ska vi skåla för det? Vi skålar med vatten. Vi skålar med vatten. Vad tycker du om att Johanna fick... Jag tycker att det faktiskt är ett jättebra beslut. Absolut. Det är så kort tid kvar. Och jag tycker det, alltså jag uppskattar faktiskt den platsen hos Christian. När Johanna var iväg på dejt med Christian så pratade jag René en del. Jag frågar henne bara om var du är intim med Christian. Jag säger som Ikea-brorsan, låt festen börja. Nej, det här kan vi göra det live på Rigoletto. Sen det här live, för det här brorsan, det kommer dra stor publik. Under tiden ni fick ensamma. Hon var det. Jag berättade att jag också var det. Så jävla dåligt. Förlåt. Det är jättedåligt. Jag ville bara åka hem. Jag har berättat det här för René, typ så här, det som hände, och hon vill typ lämna. Nej, Tove, snälla, så här kom ut. Jag får panik. Vadå? Hon vill lämna dig. Berätta om det här med Anna, bara så att det finns en mening. Nej, det vill jag inte. Är du helt tom? Jag är säker. Det vore... Nej, men just nu vill jag inte det. Nej, just nu vill jag inte det. Nej. Hon kommer inte dra nu, hoppas jag. Men det, ja, okej. Okay. Det här är det vi vet. Nu kommer de här tillbaka. Ja. Ha i åtanke att Johanna, hon är iväg. Och om jag får gissa lite vilt på vad de gör just nu. Mm. Jag skulle tippa på att de hånglar. Lite vild gissning där. Jag skjuter från höften, helt säker. Så de här två kommer tillbaka nu. De kommer ju berätta. För de, jag antar att de är rosenrasande. Och de vet ju att just nu sitter de och hånglar järnet. Alltså, fattar de inte det så är de ute och cyklar. Mm. Nej, men det, nu fattar de ju att shit, han har hånglat med alla. Ja. Och tänk dig, Johanna var också först och de andra var nummer 2 och 3. Och eftersom han stod där och kysste dem direkt och de kan plussa upp sina historier, då vet de ju vad 2 plus 1 blir. Det ska bli kul att se hur de andra reagerar. Hej! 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 Jag ser att ni är bara 2. Vi är 2. Ja. Okej, berätta. Vi har ju varit på en vinprovning. Testa grekiska vin. Ja. Jordgubbar, ostar, det var väl trevligt. Nötter också i och för sig. Nötter. Har ni fått reda på någonting nytt kring Christian? Han är liksom, det finns inget mer intresse för någon. Alltså utan det är verkligen så här fördelat. Så. Ja, han fördelar jämt. Han gillar alla exakt lika mycket. Han behöver oss alla. Blev det någon kyss? Kanske det. Kanske. Båda två? Kanske det. Eller hur vet ni båda det? Det kan vi säga så. Den här dejten verkar ju ganska skev. Varför kysstes ni ihop? Vi tar det sen. Varför vill de ta det sen? Jag vet inte. De vill inte ta det framför kameran. De kokar ju säkert. Ja, förmodligen. Men det ska bli kul att se hur allt hanteras. Men det är också så här, jag fattar ju dem. Och hon Filippa bara, det här känns väldigt skevt. Vänta tills hon fattar att det är den tredje också. Exakt. Och kanske den fjärde. Men vad händer när den tredje kommer hem? Ja, men vad, då kommer jag sätta henne på stolen. Och lyssna nu, sitt. Vad gjorde du på din dejt? För vi har lite intressekonflikt här. Har du också hånglat med honom innan? Var det inte bara med? Och då när alla fattar, det kan bli riktig härva det här. Wow. Tänk om han provade att kyssa alla tre. Vad menar René och Anna när de säger att det kanske blev en kyss på en gruppdejt? Alltså, what? Alltså, nu är jag mållös. Den här Christian, han kör ju all the way, hela vägen, hela tiden. Jag kan tänka mig att han kanske kysste den ner som de redan har kysst. Men det verkar som att Anna också hade kysst. Ja, jag vet. Det är nästan så att vi får gå och fråga. Vi måste fråga. Vi ska leka detta ingenting. Oj, nu. Det var så skönt att få bada lite. Det var fruktansvärt varmt. Ja, absolut. Ja, han bara, det var så jävla mycket kladd och saliv. Det var så skönt att bara få det, känslan. Man blir ren. Men bra, du säger. Ja. Vi vet hur Johanna är. Mm.
Johanna, hon kommer se rosa när hon kommer hem. Nej, hon svävar redan. Ja. Hon svävar i luften. Förstår du, hon ska komma tillbaka och den här boxen i hennes ansikte kommer komma. Alltså hon är kär, bror. Hon kommer komma hem och säga, ni alla kan packa era väskor för det här är pappan till mina barn. Exakt. Så då kommer bara, absolut. Men du kommer ha något fler att ha att göra med. Alltså hon bara, de bara, det här är soppan, den är ganska bred. Men jag fattar inte. Även om han vill känna om det finns romantis. Ja. Varför gör han det så odiskret? Gör det i alla fall en dejt. Han står där uppe. Ja. Alltså som att han är någon... Alltså du förstår, han är... Det, alltså, okej, du har bråttom, du lever i nuet. Men alltså, han vet ju att han bara sätter sig själv i skiten. Nu kan han ju potentiellt bränna alla tre. Ja, och han kommer konfronteras. Alltså det är omöjligt. Det där är helt omöjligt. För de två tjejerna vet om det. Ja. Och de är fucking lacka. Ja, och hela huset kommer veta om det. För att dels vet de att de har hånglat med varandra nu också. Ja. Och dels för att han är borta och hånglar ännu mer i 2-3 timmar. För att det är det de har gjort på deras dejter, uppenbarligen. Ja, och 1+1 är 2. Ja, så att nu kommer det bli kaos. Så att få svalka av sig i saltvatten och mitt favorithav, det är det bästa som finns. Absolut. Det är helt underbart att få vara här idag med Christian. Det kändes som att vi bara kunde få vara oss själva, få ta in naturen. Och det blev en underbar dag, liksom. Utan att ens behöva anstränga sig. Och det är få förunnat. Det blev lite jobbigt idag för båda oss. Ja. Vi känner typ så här, det känns så himla dumt att det ska bli en jättestor grej av det här. Vi vill ändå berätta för er för att det blir skit och work. Jag kommer inte kunna fortsätta den här resan utan att och låtsas som att jag inte vet om den här informationen, till exempel. Nej. Så att jag förstår om ni vill landa, jag liksom respekterar det. Men det är också svårt att låtsas som att ingenting har hänt. Nej. Alltså, det är därför jag tänker typ att det är bäst att vi fyra snackar om det sen. Eller? Hur känner du? Åh, herregud. Kolla på det här breda leendet. Jag får ont i hjärtat av det här. Jag får ont också i mitt hjärta. Nej, det här är hemskt. Varför måste vi vara de som ska reagera på det här? Jag vet inte. Kan vi inte reagera på bollybombar? Ja, svär. Shark, baby shark. Baby shark. Babblarna. Det skickar bra så här års. Det var helt underbart. Absolut. Gud, vad roligt. Härligt. Bra snack. Nej, jag orkar inte. De bara härligt. De vet att de kommer droppa bomben nu. Och kolla på henne. De här tjejerna, de är mitt uppe i en... Det här är intressekonflikt åt två håll. Ett, för de vet inte längre om de vill vara med Christian. För uppenbarligen, han är tungan i allas mun. Mm. Och två, de vet samtidigt inte att de andra ska vilja vara med Christian. För Christian är deras. Ja, och grejen är att så här... Det sjuka, de andra har ju redan fått den här... käftsmällen och chock. Du såg ju hon, René kunde inte ens prata. Hon var helt förstörd i den där synken. Men nu har de landat sig. Men det hon har ju också förhöjts ännu mer av den här dejten. Ja. Hon är här uppe. Ja. Hennes fall. Nej, hon har en sån bajsmacka. Ja, det är helt sjukt. Någon ros? Ingen ros. Nej. Lite kyss. Men gud! Mm. Ja, ja. När jag berättade att vi hade kysst så kändes det som att alla tjejerna började kolla på varandra och bara såhär jag fattar ingenting. Alltså jag fattar ingenting. Jag har haft en jättehärlig dag, jag är jätteglad. Och varför kollar folk på mig som att jag har gjort något fel? Det har jag inte. Jag och Anna pratade lite idag efter vi kom hem från... Eller innan egentligen vi kom hem från gruppdejten. Oh my god! Att, ja, alltså jag och Christian, vi hade ju en singeldejt. Och vi var ju intima där. Eller vi, ja, det blev ju som kontakt. Eller, alltså... Vi hopplas! Anna frågade mig sen idag om det blev något sånt. Idag när vi hade vår korta pratstund där uppe och det blev ju det. Det kändes som att vi tog upp det från vår singeldejt. Och sen så berättade Anna att det var samma sak på hennes tid efter mig. Mm. Och det var ju några minuters mellanrum bara. Hon bara, förresten, hur smakar gröten? Nej, hon här kommer gå och stabba honom med den här skeden hon håller i. Jag är rädd just nu. Nej, men alltså...
Har de tillräckligt med vakter på plats? Jag vet inte. För de här kameramännen är inte utbildade att ducka knivar, det är det första. Det andra, det som håller på att byggas här nu, det blir den perfekta stormen. Ja. Det här klotet som kommer komma, det kommer inte gå att stoppas. Nej. Och fatta henne, alltså, för henne, du vet, det blir så tvärt känsla. Hon måste ju tycka nu att allting hon har gjort idag har varit bajs. Vet du vad det här är som? Det här är som att hon har fått en trisslott. Så hon har skrapat den. Sen står hon vid 100 miljoner om året i 25 år. Sen det kommer en kille säga akta lacken nu snällt. Tack. Nej. Sen det finns så här fake lotter. Och på baksidan det står så här, den här lotten är fake. Det finns såna här videos på YouTube som är så här fake. Folk de vinner. Sen de ringer och säger upp sig från sina jobb. Det finns en video på en snubbe som gick viralt för 20 år, 15 år sedan. Han får den av sin fru. Han skrapar, han vinner 100 miljoner. Han ringer sin chef, han säger upp sig. Och hon bara, nej, så det är inte. Hon börjar gråta den tjejen, för hon har inte hunnit säga det här, det är fake. Och han bara, du också, din jävla gaffa. Jag har sex med din syster varje tisdag. Alltså, det ballar ut. Va? Och det här är hon just nu. Och hon har, nu ska hon få veta att lotten är fake. Oh my god, vilken beskrivning. Nej, det är så det känns. Och nu är jag ännu mer stressad än jag hade innan vi började prata om det. Okej, är vi redo? Alltså jag är så svettig. Det är helt sjukt. Vi vill väl bara säga det så att du också vet det, för att vi vill inte dölja någonting. Det reagerade väl på att det var väldigt så här kort stund emellan, att man kanske går iväg och pratar och sen Okej, jag vill inte avbryta egentligen. Men jag ska att de bara, vi vill inte dölja någonting. Men varför sa ni inte då? Direkt när ni kom ner, vi hånglade. När de bara, vad gjorde ni? Nej, vi pratade om vin. Då ni ville dölja va? Men när ni insåg att han hånglade med alla, då ni ska bara öppna. Vi ska köra öppna kort. Lite senare så pratar någon annan och så är man intim så kort period emellan. Så kort och gott så händer det på alla son och någon. Ja. Trevligt. Ja, men vet du det? Alltså, jag bra känner jobbat att Christian. Ja. Han försöker vara effektiv om man säger så. Herregud. Oh my god. Det är klart. Det känns ju inte jättekul att höra, men jag tänker inte låta det förstöra liksom min känsla som jag kommer hem med. För mig, alltså jag vet inte, jag känner kanske inte att det är jätterespektfullt. Jag tycker också ändå att det är en grej, liksom en första kyss. Samtidigt så är vi ju alla här för att dejta samma kille. Att hon ändå tar rygg på honom. Det är otroligt. För grejen är att, alltså antingen så vill hon inte att hennes bild ska rubbas, men... Hon säger såhär, samtidigt för att dejta honom. Jo, men det här måste väl ändå vara en viktig del i om ni då ska dejta honom. Ja. Att ni vet de här sakerna, eller? Ja. Det är som att hon ändå inte, hon vill skjuta ifrån det. Ja. Vet du vad jag tänker? Jag tänker så här, om det hade varit två tjejer kvar. Då är det ju mer, alltså och han, fattar och han är liksom kär i båda. Ja, men då fattar man. Då hade jag köpt det. Jag köper inte det här, jag gör inte det. Nej, men alltså, och den ena var väl också, de hade varit sett han dagen en gång, innan. En gång. Men alltså såhär. Även om man kysser alla tre, eller alla tio, eller alla vilka det är. Alltså, det kändes inte som att så här, det fanns ett utrymme för att kyssen skulle byggas upp. Det var liksom kyss på en gång. Och då får man ju känslan att så här, okej, det här är ju... Syftet är att hångla. Eller det blev Fuckboy Island. Fuckboy Island. Men alltså, det här är det sjukaste jag har sett. Förstår ni, alltså produktionen, jag vet inte om de får stress eller om de gör high fives bakom kulisserna, för det här kommer bli så jävla chorba. De gör high fives, det här är ju briljant förnedringsscen. Men också ser du, de sitter på kvällen nu och har det här örådet. Och han Christian, han är hemma och bara Rinnea, de var fett sköna, nu ska jag tänka. Och han vet inte vad som kommer vänta dem. Nej. Han tror att han har spelat allting. Men... Var inte han lite också iskall när han gick ner och bara... Jo! Ni alla sköna! Han är alla! För han, det här var fullt rimligt. Ja. Det är som att han gör det här varje onsdag. Ja, exakt. Det var exakt vad det här var så. Han visste... Hade jag varit han, jag hade varit tjockt stressad. Jag hade bara, vad pratar ni om? Varför sitter ni här? Då var vi på dejt med det. Ja, just det. Men skit. Exakt. Han var helt lugn. Ja, nej, han har sett det. Sen när han sa att hon skulle gå på dejt med Johanna, han kramade alla som att säga jävla vi har kyss, vi vet om det. Så kramade hon göra, men han pussade inga, han var smidig. Nej, framför nej. Alla. Han hade det som en ål. Jag har sagt det sedan dag ett. Den här roboten, brorsa, han, nej. Det här var sjukt. Och Christian kom precis typ för en vecka sedan. Men det har känts som att det i alla fall inte har liksom...
gett ut kyssar så fritt. Och nu är det liksom helt plötsligt någon som kommer in och kysser alla och väldigt mycket liksom. Ja, och så det är klart att man blir lite så här, oj, här gick det undan liksom. Så. Man måste ju ändå provköra bilen innan man köper den. Ja, bilförsäljare. Så här, det här, jag vill ha en grej, jag vill flika in här. Om jag kommer in i Bachelor, okej, okay, jag är Bachelor. Mm. Jag kan hångla på varje single date. Mm. Så länge jag inte döljer någonting. Mm. Och jag kan känna så här, ja, det kan jag köpa. Hångla på hur många jag ser. Men inte 2 minuter efter varandra. Exakt. Alltså inte så här, nej brorsan. Nej. Det här var lite för bakom ljuset aura. Nej, ja, ja, ja. Och men hon säger också att man ska provköra, hon drar det grejen igen. Nej, men hon här, hon är inte i sitt hon är hypnos. Ja, nej, hon är inte i sitt sinnesfulla bruk. Alltså, hur kan hon prata om de här grejerna nu? Jag vet, fan. Ja, okej, okay. Vad är nästa steg då? Ska hon glömma alla också? Ja. Och sen ska hon få, alltså förstår du? Ja. Oändligt med bilen inte provkört. De kommer hem. Ja, hon får sista rosen. De står på Arlanda. Det står fett skön tjej. Han bara, Esli, vänta lite. Hon bara, vad gör du? Han bara, men jag provkör ju bara. Vadå? Hon bara, jaha, jag tror att ni hånglar. Nej. 8 miljarder bilar att provköra. Nej, de verkar ju tycka att det är en jättestor grej. Samtidigt som jag känner att om man får feeling så gör man väl det. Och jag hoppas att det inte blir dålig stämning mellan oss nu. Man gör det på Rådås Borgata. Där exakt. Är det vanligt. Det här, nej, jag köper inte det här. Jag måste ta avstånd från det här. För man kan inte, det är som du säger. Ni har gått på en gruppdate. Och när du hånglar med alla sådär intimt sådär direkt. Då kan man inte bara säga så här, får man feeling. Det är inte som att de sa ju själva, det var några minuter emellan. Det är inte så att han bara, skicka upp nästa tjej, men vänta 2 minuter. Mm. Så han bara, det är inte som att han börjar borsta tänderna emellan. Och också som han gjorde, han bara, skicka upp nästa tjej. Nej. Och det är ja, men hon är trans. Ja, hon är trans. Det här är, Varför att det har hänt? De här två går på dejt. Nu. Det måste vara typ dagen efter. Ja, det är dagen efter det, antagligen. Är det single date? Ja. Vad sjukt om han... Om hon försöker kyssa honom, han bara, nej, jag hånglar inte med vem som helst. Det eller då hånglar, så han gör så här. Skick in nästa tjej. Men berätta, hur var gårdagen där? Efter vinprovningen. Vad har du gjort? Det känns ju också som han inte tycker han har gjort fel här. Nej, men han vet ju inte ens om att de vet. Och vet du, måste bara säga en annan grej som också ska bli intressant att se. Han har ju varit ganska närgången och bara direkt. Han kommer ju säkert försöka vara det igen. Men hon kommer ju ha svårt för det. Jag tror inte, om jag ska vara så här. Jag tror inte att han bara, okej, jag hånglar med alla tre och hoppas de inte säger något till varandra. För så dum är han inte. Ingen är så dum. Ingen är så dum. Hon vet nu att han har hånglat med alla. Jag tror att han frågade den frågan av en anledning. Han ska luska lite. Ja, han ska luska. Han ska veta om det är dags för att hångla eller om de ska ha snack. Ja. Och... Men jag tror ändå, alltså jag tror inte han är så dum. Nej, men alltså han vill ju reka läget. Han tycker han har rätt att göra det här. Och det är det jag tror. Ja. Och han har rätt att göra det. Han har ju egentligen rätt. Ja, men det är ohygieniskt han med det här. Det är sättet han gör det på. Ja, det är ganska som det blir lite köttmarknad. Ja, det är lite schysst alltså. Ja, jag och Anna såg ju kvar lite vid stranden. Pratade lite grann. Nej, men hon frågade mig om det hade... Du vet ju säkert redan det här. Jag ser ju redan. Nej, jag vet ingenting. Men... Oj. Han har stress. Nej, jag tror inte han har det. Han är lugn. Så han bara, jag vet ingenting. Så bara, så dricker. Nej. Han bara, vad ska han säga? Nej, den här personen är lugn. Jag tror att han tycker inte han har gjort fel. Och därför kunde han gå ner så där. Och bara, han är alla skithärliga. Men du och jag, vi ska vidare på en idé. Ni andra stickade bra. Alltså, efter att han har gjort grovhångel med båda två. Nej. Han tycker att det här är så här han ska spela sina kort. Och därför är han så fucking low. Det är väl också. Nej, men hon frågade mig om det hade varit hemt och alltså intimt. Mellan oss på vårt snack. Och jag kände väl att jag... Nej, men jag sa väl att ja. Och hon sa också det. Och Johanna... Förlåt att jag pausar. Tror du att det är första gången denna exemplariskt utrustade man, fullutrustade Mercedes AMG G-Wagon, tror du det är första gången en tjej kommer till han och bara, men jag vet att du hånglar med en annan tjej. Tror du det är första gången? Nej. Nej, han har haft det här snacket lika många gånger som jag har sagt till en tjej, du är fett snygg, jag får ett nummer. Mm.
Det tror jag. Han har gjort den här hormongel-grejen. Bror, han uppfann det här, Nick Clevo. Nej, han är grundare. Om du söker på Hongla på Google, hans namn. Ja, han har patent på det här, brorsan. På bästa sändningstid. Men ser du, hon är fett obekväm att ta upp det här. Men han, nej, han vet exakt vad han ska säga. Han vet exakt vad han ska säga. Också det. Men, ja, nej, men alltså, ja. Så vi pratade bara lite om det kanske. Hon skulle inte lägga in att hon bara grät och tänkte att åka hem. Och hon ville inte prata. Hon förminskade ju det hon kände igår som satan. Det är som att hon nästan ursäktar att hon tar upp det. Och det är hans fel. För att han har... Nej, han... Uff. Men hon är också... Alltså hon är rädd. Alltså det är så mycket... Alltså, herregud. Det är jättejobbigt att sitta där. Elefanten i rummet, var det jag eller? Ja, starkt. Jag befarade att den här frågan eller den här diskussionen skulle komma upp, så att jag har inte förberett mina svar, men jag liksom, man ska väl inte förbereda dem heller. Nej, liksom. Utan det är liksom bara... Han bara, så tycker vi hon. Ska vi inte vara hånglista? Okej, vad ska han säga nu? Nej, men han kommer säga rätt saker. Kolla när han säger rätt saker. Vi kollar om det är till mitt försvar på något sätt, men jag skulle inte kunna ge någon den sista rosen och inte heller kysst den och känt att det känns bra. Det är bäst för han att den sista rosen delas ut om 45 minuter. Det är det enda sättet jag köper det här argumentet. Det hade varit mer falskt att inte kyssa dig för att det finns någon annan i huset där inte är ärlig mot din och min resa. Det kändes ju också. Hörde du vad han sa? Han bara, för att vara ärlig mot dig, jag hånglat med alla. Mot dig. Det hade inte känts ärligt om jag behöver hångla med alla. Det var för din skull jag hånglade med dig, så att du med. Det var bara för oss. För vår. Skål för oss. Vem fan är det som oss? Vem fan är det som dig och mig? Nej, jag köper inte. Alltså, nu jag ska hångla för vår skull. Nej. Om inte rosceremonin är inom loppet av 24 timmar, det här argumentet faller platt. Så är det naturligt att liksom utforska. Ja. Var det jobbigt? Du forskar eller utforskar mig? Biokemist. Han älskar biologi den här killen. Det är hans favoritämne i skolan. Vi har inte haft den situationen innan typ. Och nu när det blev så vi bara, oj, hur ska vi... Nej, men det har jag. Han bara, det brukar jobba med. Men du vänjer dig. Han bara, jag ser guider redan där. Jag har sett den här videon. Jag vet exakt hur det här går till. Han bara, det bästa är att bara tänka på något annat. Tänk liksom att... Han bara tänk liksom att du vill provköra bilen innan du köper den. Han bara, har du köpt en bil någon gång utan provköra? Det skulle jag aldrig göra. Exakt. Ja. Och du undrar mer, prata med Johanna om ett mer. Om du är intresserad. Prata med Johanna. Hon kanske är gubben. Peter, följer dig. Och jag skickar mer information. Herregud. Alltså jag är så jävla slut. Nej, jag är inte beredd. Jag måste ringa min psykolog omgående efter det här. Den här. Känner du att du tar ett kliv tillbaka när du hör det? Nej, det gör jag inte. Åh, herregud. Nej. Vad bra. Han är förstånd. Den här killen är ett proffs. Det här är som en sport för honom. Han är Lionel Messi. Ja, nej, han bara känner att han klickar bara. Kommer ni absolut inte. Han bara, bra, swisha mig då. Ni börjar med 2000. Ja, nej. Nu, alltså, nej. Det är efter det här stadiet som folk kommer börja swisha pengar. Bror, han vet exakt vad han gör. Nej. Alltså, jag har aldrig sett ett proffs i såna här vinklar. Bror, hade jag suttit där. Och jag vet att hon vet nu att jag hånglade med två tjejer med 2 minuters mellanrum. Mm. Jag hade skitit ner mig. Jag hade bara, det är inte som det ser ut. Va, jag trodde det var du som kom upp 2 gånger på trappan. Typ så hade jag hade bara en stroke. Han hade sagt, det är så att jag kaffe för honom. Han bara, jag misstänkte att det skulle hända. För att jag är inte riktigt stolt, men jag gjorde det för vår skull. Så du vet, alltså för vår framtid. Hon bara, det är lite manipulativt. Hon bara, det är skitbra det här. Nej men alltså, nu, alltså hennes så kallade konfrontation... Det var ju, alltså det var, alltså det för han, det var som nej, han såg den komma på mils avstånd. Han visste exakt hur han skulle ducka den. Ja, det var som att hon kom med kladdkaka, han hade lite spritgrädde på. Så han bara, skitbra, nu fortsätter vi. Ja, det var jättetrevligt där. Det är därför vi sitter i den här båten. Men det är bra, nej men det gör jag inte. Absolut inte. Han bara, ska vi hångla? Okej, hon kollade på honom med hunger också, som att hon ville hångla igen. Ja, nej, men det här var bara ett bump in the road. Vi måste också komma ihåg omständigheterna här. Han är liksom på ett uppdrag. Och han kom hit med tungan i högsta hugg. Han är ju hennes enda hopp. Hon är förtrollad av han. Tänk på att vara på havet, man. Hon sa, hon bara, alltså jag är här för Christian. Så här.
Och hon är låst. Mm. Och det här försvarstalet hade funkat på alla de här tre tjejerna. Ja, 100%. Så det, det är inte konstigt att han lyckades snacka sig ur det. Nej, men det är bara så här. Vi som sitter på andra sidan, vi ser ju att det är skevt. Ja. Sen även om så här... Man ska inte döma någon. Han får hångla hela den biten. Men det är just det här känslan. Att så här, det kändes som att det var lite så här... Han förde dem lite bakom ljuset. Och sen så satt de alla bara, va? Alltså de blev liksom så här... Har du också... Och så blev alla helt så där. Och ändå, det måste komma mer planerad attack än det här. Men nu så kommer ju den här Pandoras ask. Nu ska folk ställa anonyma frågor. Och det är här folk blir grillade i det här programmet. Alltså till här blev hjärtan krossade, folk blev sårade. Sist vi var här, då kom det fram att en tjej hade raggat på kameramannen. Vi körde på den nivån där. Det är helt sjukt. Och så att låt festen börja. Är det på att börja direkt eller? Ja, det är det. Nej, det är Christian. Hur tänkte du när du valde att kyssa tre tjejer på rad på en gruppdejt? Och vad tror du det kan få? Vad tror du det kan få för konsekvenser? Han bara, herpes. och diverse andra hygieniska nackdelar. Nackdelar. Bieffekter. Först. Jävla säljbror. Jag tänkte inte så mycket. Vad sa? Fan, tack så mycket. Tack så mycket. Han var först. Tack så mycket, vi hörs. Först. Jag tänkte nog inte så mycket. Jag har ju valt att ta den här resan och vara mig själv så mycket jag kan. Och han var även på hemmaplan så hånglade jag med alla. Exakt. Jag valde att vara mig själv, alltså hångla. Från när jag satte mig i fot här och inte visste vad jag förväntade mig. Jag trodde också jag låg efter och tänkte att Kristoffer har hånglat med alla tjejer här. Oh my god. Han bara, om Kristoffer har, då vill jag också. Om han har hånglat, då ska jag också hångla. Alltså den där, han har hånglat med alla tjejer. Tror du att han tänkte att Kristoffer har hånglat med alla tjejer? Absolut inte. Vill jag också hångla. Ja, nej. Men han svingar för sitt liv nu. Nej. Nu är det inte bara tjejer som är i trans efter honom. Nej. Utan nu är alla här. Ja. Folk som kan se på det här med nyktra ögon också. Alltså riktigt så var inte spelreglerna. Lite fler på en grupp. Schysst, kul. Ja, men nu vet jag att jag vann SM med det. Men du var lite mer på offensiven kanske. Absolut, men samtidigt så oavsett om jag hade haft för längre tid så jag tror jag fortfarande jag hade kysst om jag hade kysst. För att det kändes rätt i stunden. Och jag hade... Ja, för det var bara tre så jag hade ändå kysst om i slutändan. Ja, om det var fyra då hade jag kysst alla fyra också. Nej, men... Vad är det för heltäckande verksamhet han bedriver? Alla ska med, eller? Han är Noahs ark, brorsan. Alla ska med. Nej. Men nu, det är första gången jag ser han svettas lite. Ja, nu är han lite skakig. Nu är han shaky. Ja. För nu... Han bara... Jag var med SM då. Ja. Men... Vad är det för de andra känner som hjälpte med SM? Jag tror de som är kära i honom, de kommer köpa det han säljer. Och de som inte är kära kommer säga, vad fan snackar du om? Det var till Stockholm. Då hade vi kysst också, så att det hade liksom inte varit att man hade dragit ut på det fyra dejt innan man ger en puss. Det känns... Alltså så inte jag. Det borde inte du heller vara som italienare, jag menar. Vad fan, vad kör du för spel? Och han börjar kasta folk under bussen. Han börjar kasta folk under bussen. Men också så här... Att säga så här, men vad fan, man vet ju väntat fyra dejter, man hånglar fan. Ja. Det blir också som att så här, då är det inte så viktigt de här kyssarna heller. Men det här, nej, det är det ju inte. Det är inte om man slänger ut dem till höger och vänster. Nej, men jag menar bara att han säger det framför deras ansikten. Ja. Men det han gör här, det är att han äger faktumet att han är en Casanova. Och det är, alltså, ur ett perspektiv, om jag är han, jag hade gjort samma sak. För att nu det finns ingen undanflykter. Nej, men han kan inte bara, det var skitdåligt av mig. Han måste nej, ja, det är bara så här, vadå, jag är italienare, det är så vi hånglar med allt och alla, är ni dumma eller? För det är så han gör. Exakt. Och han bara, du, vad fan är du, varför hånglar du inte din fucking åsna? Ja, exakt, har du problem eller? Jag måste hjälpa dig. Men Kristoffer, han lever sitt bästa liv nu. Men han framstår som Guds barn. Och han framstår som en gahba. Ja. Kristoffer, han myser. Han ser bara hur de här tjejerna som har sprungit efter Kristian, de kommer konverteras tillbaka.
Det här, kolla på det där. Kan jag gissa när klipp in den här bilden på hans ansikte? Han är så nöjd. Han njuter. Men det var mer liksom tiden emellan. Alltså det var inte själva det. Och det har hon rätt i. Ja. För hade det varit tre singeldejter... Det är det vi reagerar på. Ja. Att han gör den här guldtvätten med så kort mellanrum. Ja. Alltså han har tre personers, olika personers saliv i sin käft. Exakt. Vare sig han vill eller inte. Ja, exakt. Och så kommer nästa och så får nästa. Ja, och så där sprids sjukdomar. Det är det här 19 kompis. De var på Grekland så hela i Bachelor. Så en person han hånglar med tre pers efter 2 minuter. Och det är nu han ska bara... hon bara, hur kan du göra... Hon bara, det var själva tiden. Vad ska han säga nu? Han bara, men jag är italienare, fan. Jag vet inte riktigt. Han hade gjort hemma också. Han bara, det var den tiden vi hade, kommer han säga. Det är det han kommer säga. Han bara, det var knappt med tid. Och för kyssas. Så hade det inte varit mer onaturligt att tacka nej till en kyss? Vänta, vad sa han? Han sa så här, jag ska säga till dig. Han bara... Det krävs 2 för att kyssas. Ja, inte 7 där Knemo! Men mannen, hur ska de veta att du precis har hånglat med de andra? Nej. Nu, han lägger det på alla de 3 som inte visste om att han har kysst dem. Det krävs 2 för att kyssas. Hade vi minnat att säga nej då? Varför då? Men han har inte kysst 2, han har kysst 3. Nej, men han menar att det krävs 2. Det krävs 2 för tango. Ja, det fattar jag. Han menar att alla ni 3 som kysste mig, det är ert fel också. Förstår du? Han menar så här, att det var inte så att ni gjorde det också frivilligt. Men han kan inte säga så. Han sitter på info de inte har. Ja, för han har stått där. Gemensamma nämnaren är han. Det är han som är den gemensamma nämnaren. Och de vet inte om det här. De vet om det sen när de har blivit bortvalda och druckit vin i 2 timmar. Att vänta, ni alla har hånglat med honom. Och han bara, det är naturligt att välja bort det. Varför då? Det är inte som man bara, vänta, innan vi kysser varandra. Har du hånglat med någon annan? Man säger inte det. Nej. Om man tänker att det kanske är specifikt. Nej. Jag hoppas inte de köper det här skitsnack. Nej. Om den oavsett tidsram. Och bara för att bemöta det igen, det kändes jättekonstigt för mig. Det här var någonting jag tog upp efteråt också. Bara, det här var, bara, men vad hände här? Jag ser inte att någon utnyttjade mig, men det var en... Tog han precis på sig en offerkofta? Ja, det var, alltså, och jag älskar att han bara, han försöker få det som så här, det här kändes konstigt för mig. Jag har också mått dåligt över det här. Ja. Hur det kunde hända, hur ni kunde hångla med mig. Kunde ni skäms på E3 så hångla med mig ensam? Nej, brorsa, det här är inte... Han bara, ni 3 och jag 1. Det är ojämnt antal, hörni. Ni 3 mot 1. En väldigt, väldigt märklig situation. Och jag har all respekt för att det kan vara jättejobbigt för er framförallt. Fast absolut ingen plan att det skulle bli så. Fast ingen plan att jag skulle kyssa någon överhuvudtaget på den här resan. Absolut. Det och sen kanske jag tog upp åt mig lite mer för att jag var sist. Alltså det var nog mer det. Jag vet inte helt om jag köper Christians svar. Det känns som att han flummade runt lite. Men jag förstår att han tyckte att det blev ändå jobbigt. Och han tar nog åt sig av kritiken. Han kan ju inte säga så här. Men vadå, jag hade skitkul. Hade inte ni skitkul? Han kan ju inte säga det. Nej. Det här... Vet du hur han borde brösta det här? Han borde bara, jag ska vara här. Det kanske inte var det smidigaste. Men jag är en passionerad man. Och jag känner bara det enda jag vill... Det är att kyssa din. Och jag känner så med alla 3. För ni alla är otroliga kvinnor. Exakt. Så bra sagt. Och jag kommer söka hjälp för mitt missbruk. Jag har ett hål i mitt bröst här. Som jag försöker fylla. Varför får jag känslan? Bara, var det första gången? Ja, då var det. jag får sån känsla att han... Det här, han gör historia här. Det finns ingen grund i historien. Och han gör lite så här, han kastar upp folk på läktaren. Han försöker liksom ta bort fokus från sig själv. Han skulle ha gjort som du sa. Vet du vad? Det jag fattar efter att det här känns ju så, ni känner säkert så här och så här, och jag kan fatta att ni tänker att jag kysste er och det känns speciellt som, men jag vill att ni ska veta att det faktiskt var det. Blir så här unikt för de här och att det är att det inte, han inte tar ifrån det att det var så här en mängd grej han bara gjorde för att det var kul eller nice. Ja, nej. Det, istället för bara, men du är väl också italienare? Vad fan hånglar då? Har du problem med, har du trassel i trumpeten eller? Va? Ska du ha en spruta hästhormon så du kommer igång? Är det en jävla god dröm? Det är flip-flops i 8 veckor, va? Vad fan, kratta löven eller? Ja, gör det då. Så kan vi sköta hånglen. Jag som ändå har lite kraft. Krut i kanoten kvar. Han kastade honom. Ja, mamma, vänta, softa. Jag vill bara säga att jag inte har tagit upp det här som ett problem. Jag sa ju faktiskt när jag kom hem att
han kom in väldigt sent. Så att han försöker liksom se ifall det är någon kemi mellan honom och tjejerna. Det är inte konstigt. Jag undrar om hon känner så här idag. Ja, eller hon, för jag bara undrar så här, för det är också lätt för oss att sitta. Vi får ju bara se det vi ser. Vi får bara se det vi ser. Och det måste vi ändå ta i beaktskap. Men jag undrar bara så här, kan det vara så att hon sitter nu med nyktra ögon och bara, ej. Vad fan säger jag för någon? För det känns som att hon vill typ ändå visa honom att så här, ja, det är en rygg, jag är inte en av dem. Vet du vad det är hemskt? Det är som en tjej som varit tillsammans med en kille. Killen har varit otrogen och hon har förlåtit honom. Och alla hennes tjejkompisar säger, men alltså, han kommer vara otrogen. Hon bara, nej, han har förändrats. Ja, men också så här, hur kan inte hon fatta att det här ändå var, alltså, den här, just det här specifika här scenariot, måste ju hon ändå tänka så här, shit, det här var inte nice. Det är som att hon inte ens tänker att det är ett problem överhuvudtaget. Nej, det här går inte. Det känns lite som att Johanna vill sälja in sig själv hos Christian när hon försvarar honom. Det är väl helt naturligt att man får såna här jobbiga känslor när man hör att han kysser andra. Och det förminskar våra känslor. Tjejer, hade ni kunnat kyssas på ett mingel? Jag känner spontant nej i respekt till er andra tjejer. Det här är intressant, för Alicia hånglade ju med Kristoffer i slutet på förra avsnittet på minglet. Det är därför den här frågan kom. Det här är produktionen så... Och tänkte vi också, vi har bara, det har varit en fråga innan. Och hon följer också upp det, nej, med respekt av de andra tjejerna. Exakt. Är det någon annan som också gillar det här med att ha respekt för andra? Det, runt. Det kan uppstå mycket känslor här och ett mingel är ändå en väldigt... men det är som att... en gruppaktivitet. Ja, det är som en gruppdejt och då hånglar man ju inte. Eller hur, Christian? Han bara, det beror på, är du svensk eller italienare? Det beror på, man tar seden dit man kommer. Eller säden, eller vad det är. Så jag känner spontant nej bara. Men ni känner nej. Jag håller med. Det är väldigt synd att alla tjejer inte svarar uppriktigt på exakt alla frågor. Varför säger hon så för? Nej, var tyst bara. Eller var varför ärlig. Säger hon så för? Nu har hon bara fått sig själv att se dum. Ja, men hon fick panik tror jag. Hon måste panik. Choka, för hon var först. Ja, exakt. Nej, men det var dumt att säga ja, så. Ja, det var osmidigt. Det var väldigt osmidigt. Frågan som kom upp idag. Skulle aldrig höra på mig. Jag har respekt där. Exakt. Klipp till. Jag hade inte varit rädd för själva sanningen. Hon bara, shh, säg ingenting. Det här är nog mitt påstående då, en fråga. Vad sjukt. Kristoffer. Hoppas att du förstår att Alicia är en guldgäri. Jag har bott med henne hela tiden. Hennes själ och utstrålning skojar man inte bort. Hon är här av rätt anledning. Men gud. Nu blir jag typ gråsa. Och att den där kommer efter den här. Vad sjukt, vi har inte skrivit den. Hon bara, glöm inte, Berus. Han är en tjock bra kille. Han är skön, han är fantastisk. Och alla andra killar, de är idioter alla. Anonym. Om jag var du, jag skulle ha tagit Berus. Jag säger inte bara vad det är Berus. Det är för en anonym som skriver. Från anonym, MVH Berus. Men vadå? Alltså, menar du att en tjej har skrivit det här? Det är uppenbarligen. Eller om hon har skrivit det själv. Då är hon jävligt smart. Men det är också intressant att den kommer efter att hon precis har ljugit för alla. Och tänk dig också, Kristoffer vet att hon har ljugit. Hon vet att hon har ljugit. Ja, och det är också så här, jag undrar om han kommer åka om och ljuger om det här. Vad mer ljuger hon om? Och sen rätt vad det är. Det är ond spiral. Vem har skrivit det? Skål för lite. Vad skön hon var ändå. För hon var ju också där för Kristoffer. Ja, men jag tror Lucy hon har gett upp. Tror jag. Är det så? Ja, jag tror det. Men ändå, ja, men varför ska man annars skriva så? Men jag måste ändå, alltså Lucy, den bilden jag fått av henne, hon har varit jävligt stabil. Mycket stabil. Gullig, otrolig, såhär, varmhjärtad och såhär. Alltså de har inte ens lyckats klippa henne dum. Nej, men alltså hon har varit jävligt såhär skön person liksom. En jävligt, jävligt nice person. Ja. Lucy har skrivit en rejäl komplimang till Alicia, som då är en konkurrent. Även om det var fint skrivet så hör det inte riktigt till där och då. Yes. Det var som nästan ett avskedsbrev. Hon ville lämna stafettpinnen till Alicia. Ja, vi kanske får sätta punkt där. Ja. Men jag tänkte till, om man då säger Christian-tjejerna. Vem är här mest för min skull och vem är minst för min skull?
Nu han utforskar nya orter. Han expanderar sin verksamhet. Nej, han ska kolla vilka som överlevde den bilolyckan de hade på den här gruppdejten. Det är vad han ska kolla. Nu är han inne på intensiven. Och kolla respiratorerna. Alltså, vilka vi kommer klara det? Vilka tänker sig på det med? Alltså, hörde att han bara... Och till Anis brudarna, vilka vi kan tänka dejta mig mest och vilka minst. Sitt gärna de som mest närmast mig och sen längre bak utåt. Sådär öppet. Ja, aldrig inte rätt. Nej. Natalia, om du måste svara på den. Jag skulle säga mest också Alicia och Filippa faktiskt. Vem de tycker. Och då är ju bara två kvar sen. Så att, men jag säger inte att ni inte är här för Kristoffer, men jag skulle säga ni två. Får jag ställa en följdfråga? Varför upplever du att jag och Emma inte är för kärleken? Det var inte det jag sa, utan jag sa att jag tror att Alicia och Filippa, jag får känslan att de är mest kanske intresserade och så. Varför har du fått den uppfattningen? Det är en magkänsla jag har. En magkänsla, men det måste ju basera sig på någonting. Kanske hur de pratar om Kristoffer och hur de lyser upp när de pratar om honom. Jag menar vilka som jag känner mest just nu. Oj, Lucy verkar ju inte alls ta det där bra. Det är bara väldigt intressant när de flesta också vet att jag också har mått dåligt väldigt länge för att jag har väntat så länge på en singeldejt. Så det var intressant att du säger att det är magkänsla. Nu är ni... Vänta, jag hänger inte med. Först hon har höjt Alicia, alltså hon har blivit drottning. Sen nu hon bara, du vet jag väntar fett länge på en singel, vad fan säger du? Jag säger, nu hänger jag inte med. Nej. Tog hon tillbaka till avskedsansökan eller? Jag tror hon bara ville vara snäll mot Alicia. Ja, men nu hon låst sin singeldejt. Hon vill ha hon bara, du vet jag mår dåligt. Fyra nätter är inte så. Jag har väntat på min singeldejt. Så att hon kanske inte ska tagga härifrån, eller? Nej, uppenbarligen inte om hon blev kränkt av det där. För att om hon hade varit känt att hon bara, jag är färdig, Alicia, hon kan ta över stafettpinnen. Då hon hade bara, du har skit rätt, för jag är inte intresserad. Men om hon blev kränkt, då var man undrar vad som har hänt i de här husen off-cam som vi har missat. Ja, dartkastning, brorsan, med varandras huvud. Fyra och jag måste välja vilka jag tycker mest. Du har rätt i din magkänsla. Ja. Men det betyder inte att det stämmer, men magkänsla är magkänsla. Ja. Jag hoppas verkligen inte att hon tog det här personligt. Eller det gjorde hon ju. Men jag hoppas att vi kan fortsätta som vänner. Då ställer jag en liknande fråga, men inte samma, till de som träffar Kristoffer. Vem passar bäst med mig och varför? Utifrån vad jag hör. Ah, vi missförstod. Det var inte att de heter samma sak när knäva. Kristoffer frågade Christian-tjejerna vem av dem... Eller så här, han frågade dem vilka de tror är där för Kristoffer. Så han tänkte att han kan fråga dem, aha, för de är utomstående. Och bara så här. Men menar du inte så här, vilka är här mest för Kristoffer? Ja, han kanske bara menade mest. Inte så här, det betyder ni... Men han inte mest för Kristoffer, mest för mig? Nej, alltså Kristoffers fråga, det var inte till er som var med i den här hångelhärvan. Vem av er kan tänka sig byta lag? Det var inte det han sa. Utan han sa till er som inte är intresserade av mig, för ni är intresserade av han andra kyrdan. Vilken av de här tjejerna tror ni är här för mig mest och minst? Ja, då har vi skämt ut oss. Men alla klagomål skicka till Islander. Men det blev ett kul skämt, så vi tackar för vårt missförstånd. Vi har koll. Tror du inte vi har koll? Happy accidents. Vi är italienare. Det är därför vi säger sådär. Jag tänker väl att jag... Tycker väl att du hade passat väldigt bra ihop med både Natalia och René. Men det är utifrån vad jag har från deras dejter och vad ni har pratat om och vad jag har sett av dig. Vi har ändå snackat lite. Och så, jag vet 100% att de där två sidorna där borta är verkligen här för genuin kärlek. Alltså så. Och din och Renés vardag har ju man ju hört matchat väldigt bra om ni hade kommit överens på långa vägar liksom. Jag blev lite förvånad av att Filippa nämnde René och Natalia. Det känns ju lite som att de hade pratat ihop sig lite. En vecka kvar. Okay, en vecka kvar bara. Var? Alltså grejen är att det är som skräckfilmsaura när de filmar med andra tjejerna. Nej, det känns som att komma ut från buskar och börja stäva folk. Ja, exakt. Alltså, nu kommer Simon tillbaka.
Nej, men det ligger något i luften. Det är någonting bakom i buskarna som är på väg att komma. Oh. Det här är helt sjukt. Kör. Mm. Kul. Lucy. Var tanken med detta äventyr att hitta kärleken eller växa på sociala medier? Oh! Bro, någon tog sin sniper. De ställde in siktet på hennes panna. De bara, kom. Men hörru, varför känns det som att de här frågorna är fett tajmade till efter att det har varit något jidder? Ja, jag vet. De kan ju klippa det så. Hon bara, okej, då har jag en fråga till... Ja, nu ska jag läsa den här. Kom dit, det var inte det som skrev då, alla. Kom dit, bro, du det här. Vilken jävla macka får jag ansiktet. Och grejen är, hon Lucy, hon är lite orten, du vet. Hon kommer inte ta det här, tror jag. Nej. Hon kommer att käfta på det. Vem skrev den? Vem skrev den lappen? Säg nu! Jag vill veta, jag går inte härifrån för jag vet inte vem som har skrivit den här lappen. Nej, jag har gjort väldigt mycket uppoffringar för att komma hit. Du säger att du vill göra uppoffringar. Men du vill inte höja mig. Du är inte hungrig. Vill du verkligen göra det? Jag har gjort massa uppoffringar. Du har gjort uppoffringar? Ja, jag har till och med vaccinerat mig för att komma hit. Jag har tagit obetald känslighet. Jag har gjort väldigt mycket uppoffringar. Det kändes rätt. Så, ja. Varför tror du? Varför kändes det rätt den här gången? För att jag började älska mig själv mer. Och jag vet att om jag inte älskar mig själv och om jag inte är självständig och inte trygg i mig själv, då kommer jag inte kunna ge det till någon annan heller. Alltså, såg du när Kristoffer bara, du känner att du har gjort uppoffringar, va? Okay. Alltså, det kändes som att han så här, du snackar skit. Men, men jag tror också så här, säg att hon är där för att växa på sociala medier. Mm. Det känns ju som att om man är mån om att växa på sociala medier, då hade man ju kunnat tänka sig vaccinera sig och ta obetalt tjänster. Alltså hon fick låta som om någon tar kul för någon för att de ska komma hit. Ja, och jag menar bara så här, hur kan de då, alltså vad är det de baserar på att hon inte är här för kärleken? Är det för att de inte har hånglat eller? Eller för att de är, alltså jag vet inte hur deras resa har varit hela vägen. Nej, exakt. Men den kanske är en pågående process. Jag undrar varför någon har ställt den här frågan. Ja, fattat när hon kom till Filippa. Vet du vad jag hade sagt när han hade sagt sådär? Den sagt så här, nej det är inte, men kan du berätta varför du har sagt till Bachelor och ska träffa 20 brudar? Kan du berätta det för nu alla? Är det för att du ska träffa 20 tjejer och skaffa barn eller ska du växa på sociala medier? Exakt. Om du vill du kan ringa mig på Instagram. Mic drop. Nej, den här frågan går att ställa till alla. Det är det jag menar, den är lika kompatibel för alla. Men hade den kommit till typ Filippa, hon ändå varit med i Paradise Hotel. Ja, men så det, då hade den varit makes me, då hade jag, okej, jag fattar grundtanken. Ingen som är här kan i alla fall inte säga att de inte är för att de tycker att det uppmärksamhet är tråkigt. Exakt, eller att det är en kul grej på tv. Då hade de hatat tv, de hade ingen hade varit här. Så det är i alla fall... Alla har det här beaktskap, tror jag. Alla har det här beaktskap. Sen såklart att kärlek och sånt, det kanske är fokus och det är bonus. Men det är inte så att folk bara... Det här är min sista chans att hitta kärlek, annars går det inte. Så tänker jag, Bachelor är det enda som kan rädda mig. Om det är så man har tänkt, då det finns hjälp på. Ja, då vi kan hjälpa er att åka till Italien. Där ni får att hitta rädda husband. Det är väldigt snabbt. Jag har ju känt mycket för Lucy. Dock så har de känslorna fått sig en rejäl turn. Både igår och idag. Och ger mig lite dubbla budskap. Jo, men jag är med nu för att jag har försökt att hitta kärleken här. Absolut, det känns som att de köper det hos henne. Att han inte kan backa liksom mig som ändå är ärlig. Och det känns inte kul alls. Det är en tuff fråga det där. Okej, killarna. Beskriv vad ni tycker mest om med de tjejerna ni dejtar. Okej, intressant. Vad ska vi börja? Vi börjar med Alicia. Jag känner verkligen att hon är 100% sig själv hela tiden. Det var fint. Tack. Och jag känner mig väldigt trygg med dig. Så det känns jättebra. Lucy. Först inte säga att det är för att du är så rak. Men det är både på gott och ont. Filippa, du bjuder alltid på dig själv. Tycker också att du är väldigt rolig att ha att göra med. Märkte du också hur snabb han var med Lucy? Ja. Han ville få den överstökade. Först han bara, Lisa, du är vacker och trodde du själv, du är lite rid. Sen bara, Lucy, du är snabb att springa. Filippa, du... Alltså, det var liksom lite så här, du är bra på både gott och ont. Hej då.
Nej, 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 alltså han har klippt det där bandet. Ja, jag tror också. Emma. Ska vi säga Eto. Åh oh, nej. Ja, den där är tuff. Åh oh, nej. Han chokar. Han chokar. Nej, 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 för han bara, vad ska jag säga som henne? Ja, han bara, han kan inte säga samma tänk sak dig, eller. Alla de andra han visste så här. Ja. Alltså Emma, ja, Emma, var vi på ett Emma då? Alltså då var typ den. Du har körkort. Du har körkort. Tänk om han säger det i panik. Det hade varit roligt. Hemskt. Ja, eller var det du som hade körkort? Jag tror inte det, men det är shit, vad svårt att säga. Nej, men ja, nu ska jag bara rädda upp en massa. Nej, men det är väldigt mycket att du har det Nej, men jag får panik. Jag får panik. Säg så här. Du är omtänksam, ja. Du är väldigt fin person, ja. Och jag skulle gärna vilja se vad. Men vet du vad jag tror också? Jag tror han har en så här skräckblandad förtjusning till Emma. För att han har varit med henne, han har inte varit med henne. Jo, men han säg har inte, henne, inte det, inte 5 minuter. Nej, men, såhär, nej, men jag tror att... Jag vill lära känna dig mer, och, men av den bilden... Ja, ja, men det är lätt för oss att säga här i fin belysning. Men han har aldrig satt på plats. Jag vet, men han var så jävla snabb på de andra. Ja, men jag tror Emma är svag punkt för honom. Och därför chokar han. Det vet jag. Ja, jag blir stressad för hans skull i alla fall. Glimten i ögat. Det, och det har du verkligen. Tack. Så det är en stor del. Stress. Jag tycker verkligen om er fyra väldigt mycket. Ja, det är bra. Och det är väldigt kort tid kvar, så det är tuffa beslut. Okej, fråga. Om det är en vecka kvar till rosceremoni, blev det mer okej för Christian att ha hångelfiesta på taket? Alltså, det kan väl försvara att han då känner att han har mindre tid på sig, ja. Men jag skulle ändå inte göra det på det sättet. Jag menar, vadå? Alltså, åtminstone... ta en av de här tjejerna då. Han har ändå hånglat med dem tidigare. Gör ändå lite snyggt då. Han tar en av de här och hånglar. Sen imorgon han går med till den och hånglar. Alltså förstår du? Det är inte så att han har 10-15 brudar. Så han bara, jag hinner bara välja 5. Alltså förstår du? Han kommer ju hinna träffa alla flera gånger. Ja, det är sant. Att han gör det med så kort tid och de inte vet om det. Det blir så här, det är som du säger. Okej, om han ändå så här. Och sen också så här, sättet han svarade på gjorde det ännu mer att det kändes som att han, förstår du, var guilty. Ja. Alla... er som jag dejtar har så många originella egenskaper, en sån unik resa med varje individ. Och det är framförallt alla skitbra på att hångla. Och jag vet det, för jag har hånglat med alla. Och det är bara jag som kan bedöma det. Det är jag som är den enda som har hånglat med alla. Vilket jag tycker är jättefint. René, jag tycker du är en tjej med många kontraster. Så att du har aldrig slutat förvåna mig med alla dina nya S-rockar, men... Natalia, vi har haft en sån härlig dejt tillsammans och jag tycker du, det är väldigt fint att du kan öppna upp dig om liksom... Och jag ser fram emot att hångla med dig också. Exakt. Det är redan att hångla med dig. Ja, snart kommer, vet du det, Christian nära dig hångla. Men Gina, märker du skillnaden hur bra han är på att dra de här komplimangerna? Han är slipad. Ja, ja, ja. Och han drar allting personligt för alla. Alltså, specifikt gör han det bra. Ja. Vissa svagheter och samtidigt är en väldigt stark kvinna. Anna, när du kom hit så kände jag att det fanns någonting väldigt speciellt. Jag tycker du väckte något fint intresse hos mig. Johanna, din röst. Den var lättare. Men wow, vilken fantastisk röst. Jag tror alla kan instämma med det. När du pratade så var det så här, wow, det här var ju helt sjukt. Han bara, synd att vi inte pratar så mycket bara, för vi hånglade konstant. Det var kul att höra om du pratade lite mer. Och det är verkligen, du fångade starkt intresse hos mig bara att prata. Johanna har ju den fördelen att hon har en sån härlig röst. Jag tycker det är väldigt fint att låta henne prata och stimulera min hörsel. Det här är hans, jag hade ont i nacken. Det här var han sa, han slängde den ur höften. Mm. Men ändå så här, alltså jag vet inte om det bara var röst så kanske han borde klämt in något mer. Det är en otrolig kvinna i alla fall. Men han fokuserar mycket på rösten. Skål för alla tjejer, Kristoffer. Det kändes väl lite tråkigt att höra att det Christian gillar mest med mig är min röst. Jag hade gärna hört någonting mer om min personlighet, mer än bara min röst. Åh, stack. Nej, hon är ledsen också. Åh. Och kör vi.
Let's go. Emma, tycker du att du är samma person i villan som du är på dejterna med Kristoffer? Det ska också tilläggas att alla tjejer har snackat om att Emma blir annorlunda när hon går på dejt. Ja. Vänta, i villan? Ja. Ja, det tycker jag absolut. Varför tror du någon tror att du inte är? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte spelat någon teater eller... Nej, då tycker jag att frågan var fel att ställa till mig i så fall. Jag har absolut varit mig själv. Okay. På dejter och i villan. Punkt. Va? Slutsnacket om det. Nästa. Exakt. <käften. laughs> Emma. Varför blir du sur och vill hellre stanna i huset när du blir utbjuden av Kristoffer samtidigt som andra knappt fått chansen? Blir jag sur? Alltså jag tycker synd om Kristoffer. Han vevar i motvind. Det är som att han kör bil i spöring utan framruta. Ja, exakt. För att grejen att den här stackaren... Och bromsar funkar inte och inte alls gas heller. Och det är nedförsbacke. Och det är runt ett berg. Och han så rattar på att ramla av. Och det är brot han räcker också. För att den här stackaren, han får aldrig någon lugn med ro den här stackaren. Han får alltid kriga. Och det är inte problem där, det är problem där. Det är alltid någon som ska strula. Jag kan få bli på dåligt humör när man får reda på en timme innan att man ska på dejt och man precis har doppat sig i poolen. Är det för att det är gruppdejt? Eller är det? Nej, men som jag sa, om man får reda på det tidigt så det är ingenting med också. Du vill hellre ligga och sola vid poolen? Va? Nej, inte heller. Absolut inte. Men en singel... Men det var jävligt kul. Ja, men det är jävla gött att leva i poolen när man är dopad sig redan. Så vi kan inte en annan då. Ta någon av andra tjejer. Jag kör med ryggsim och ser om det. Vi tänker det. Avbryta ryggsim när du ligger i poolen. Men alltså, hon sparar ju inte som hon ska svara. Och han hugger ändå till också. Ja, men jag fattar ju honom. Jag hade också bara, så det är jobbigt eller? Och han bara, är det bara gruppdigt? Han ville förminska det. Eller får det inte vara så illa? Exakt. Ja, så det är singeldejt. Du vill hellre ligga och sola. Du kommer dit för att träffa mig, men du tycker jag att du reser upp i bordet. Vad tror du? Vi loggade in på All Inclusive Balsa-klubben. Så ska jag ha, vet du det, pensionärsgympa i bordet. Det kanske är bättre än gruppdejt. Hoppas det var bra svar på frågan. Ja, skitbra. Tack. Absolut. Vi ses i poolen nu. Ni chatte fast på väg. Emma. Tycker du verkligen att Kristoffer har fått se alla dina sidor? Oj. Eller döljer du en sida i huset? Bror, kolla när vi pratar om koordinerade attacker. Ja, det här är koordinerat. Så in i helvete. De har lagt koordinat så att den hamnar där. Raketen hamnar hos Emma. Om det är någon han kanske inte har fått se så är det väl den roligare sidan då? Alltså den roliga sidan har jag fått se. Så att, men den är lite neddämpad skulle jag säga. Okej. Fortfarande så kan jag säga att jag kanske inte är den som mest spelar teater i det här huset. Du känner att det finns någon som spelar teater i. Jag måste bara säga, det gagnar inte henne att hon ser så besvärad ut också. Nej, att den här frågan hon kom. Blir ju kränkt. Ja, men det menar, det gagnar inte henne att hon ska bara... Ja. Hon skulle bara, fan, det var, hon skulle sagt såhär, oj, det var alla mot mig, det är så stort hot. Ja. Okej, men jag kunde svara på den också. Alltså, förstår du? Ja, jag bara ägde. Nu, hon bara... Ja, då har jag sett en rolig... Ja, men den var lite dämpad skulle hon inte skillnack också. Ja. Man bara, okej. Ja. Det är där de lämnar oss. Åh, herregud. Men vi har också filmat i en timme och 40 minuter. Så är det sant? Ja. Men jag måste gå hem och smälta det här alltså. Alltså jag ska, jag vet inte vad jag ska göra. Nej. Jag ska göra mindfulness, yoga, klättra och grejer. Nej, för det här inte. Är det sjukaste. Jag har två ägg också. Ja. Christian, jag fattar att han är kort om tid och vill hångla. Mm. För jag hade inte kunnat ge en sista ros till en tjej inte hade hånglat. Det måste man göra. Men han kunde gjort det mycket, mycket snyggare. Ja. Sådär. Och istället för att skicka runt sin liv sådär. Exakt. Ohygieniskt. Han kunde svalt 3 gånger innan. Ja, exakt. Eller så någonting. Exakt, exakt. Sen har vi Johanna. Som köper allt den här tjonen hon säljer. Det är sjukt. Det ska också bli intressant att följa upp. Sen har vi Emma som uppenbarligen är target av alla i huset. Men vi måste ha missat en del, för det är någonting med Emma som hon gör som vi inte har sett. Ja. För de här 4 attackerna, de kommer inte av en slump. Nej, och det känns som de kommer från alla håll, inte från 2 pers. Vi har Alicia som ljög
Mm. Och som bara, det där när det, Natalia bara, nej jag hade inte gjort det av respekt för de här tjejerna. Jag håller med, jag också, nästa fråga, tack. Det där är också dumt, ja. Det är dumt när man vet att det också filmas. Ja, sen kan det ha varit i panik, men det går inte att rädda efter det där. Men det är också dumt för att hon vet ju att han vet, så nu vet hon att han vet att alltså, hon ljuger. Vet vad jag hade gjort om jag var hon? Att jag hade hållit käften, alltså inte sagt någonting. Eller så hade jag bara, det beror lite på. Om det är så att Kristoffer kommer till mig på ett mingel, tar mig åt sidan och vill kyssa mig, då kommer jag vilja kyssa honom också och då kommer jag göra det. Men jag kommer inte göra det framför er i så fall. Nej. Så jag hade inte sagt att det hänt. Men jag hade lagt in det för att... Men frågan hade varit, ja, men har du gjort det då? Eftersom du tar upp det. Jag hade bara, ja, för då helt plötsligt... Ja, för han är italienare. Nej, för då helt plötsligt så skickar jag ut de andra tjejerna med hjälp av Kristoffer. Åh, vad har han kvar? Du har bara mig kvar. Okej, jalla, vi går hem. Ja, exakt. Så hade jag gjort. Jag vill veta vad ni där hemma tycker. Håller ni med oss? Håller ni inte med oss? Kommentera där nere. Ska vi place our bets? Okej, nu redan? Ja. Okej. Vilka tror vi står där i slutet? Jag tror att... Okej, ska du säga först? Okej, vi säger först vem vi tror, Christian. Okay. Och vi säger samtidigt på tre. Okej. Ett, två, tre. René. Ja, snyggt. Okay, ja. Vänta. Kristoffer, han har lite mer urval. Ja, för att hälften av dem kan dra potentiellt imorgon. Ja, exakt. Ja. Lucy kommer jag inte säga. Nej. Lucy. vi bettar också. Okej, vi kör. Ja. Okej. Okay. Jag kommer säga Alicia, det vet du då. Ja, okej, jag kommer inte säga Alicia. Du säger Filippa eller? Nej, jag säger Emma. Är det så? Ja, jag tror att... Och jag vill säga Alicia, men jag vill också att det ska bli lite spännande. Ja. Men jag tror också för att Emma... Alltså, Alicia är honom väldigt till lags, känns det som. Emma, hon är lite mer liksom skinn på näsan. Mm. Ja, men jag kan köpa det faktiskt. Alltså, Emma är stark kandidat. Ska och, vi betta 2000 eller? Vad sa du? Hur mycket pengar har du? Jag sa, Emma är stark kandidat, så vi betta 2000. Nej, men alltså, det står ju mellan dem. Ja. Jag har svårt att se, jag har inte sett så mycket kemi mellan Filippa och honom. Nej, Filippa, hon känns som mood manager. Ja, men hon är så här, hon är nice och hon är trevlig mot alla. Det känns som att hon är kul att ha med bara. Så produktionen bara, du kan vara kvar. Men du kan vara kvar. Nej, men hon känns skön. Hon hon är fortfarande min favorit. Ja, nej, men det håller jag med om. Och... Men det känns inte som att det har inte kommit någon riktade fråga. Alltså, de som får frågorna generellt, det är de som ligger i mest hetzonen att vara närmast. Ja. Och Lucy, hon har gjort, hon har avvecklat sig själv. Hon har skickat, lämnat in sin bricka. Alltså, Alicia har också gett sig själv lite av en rävsax. Ah. För han vet att hon har ljugit, bara glöm inte. Men du sa Alicia, va? Vad sa du, 2000? Nej, gå bort. Nej, men det är faktiskt sant. Alltså, hon gjorde bort sig lite för honom. För honom. Men det ska bli spännande att se. Vi är tillbaka igen nästa vecka som vanligt. Tack för all kärlek. Tack för att du bor. Och vi ses. Nej, vi ses. Motherfucker, hej, hej. Okej, okay, baba.